Ja, då är det dags. Och vi är igång. Ser det, ja. Så det, här, ja. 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 Jag håller på med mina rutor, eller fönster heter det. Uh. Får på dem. Ja. Det är rörigt på jorden. Det måste vara rörigt på jorden nu va? Ja, det måste det vara. Ja, det är ett globalt, globalt folkbildningsprojekt och då måste optiken... Mm. Ja, det måste göras rörigt för att det ska kunna klarna ut ordentligt. Och det ska visa någonting, det ska visa bilder, en optik, det ska skapa bildning. Mm. Ja, sådär. Ja, det Så är speciellt. Det. Man kan väl säga att den här röran som har varit väldigt länge den exponeras nu. Vilket naturligtvis innebär att folk upplever det mer rörigt än någonsin. Ja precis. Mm. Och det måste vara så precis som du säger. Det måste vara så. Mm. Ja det är den 19 april 2024. Mm. Mm. Med det är fredag Conny. Det är fredag. Ja det är helg. <laughs> Lugnt att stilla. Ja, men precis alltså. Det är mm. dags för ett fredagsmys. Omslutande sånt också. Ja. Så, eller om det är mer fyrkantigt eller platt. Jag vet inte. Nej, det har nog varit ganska så att säga. Det var nog rätt linjärt från början. Så börjar det nog mm. med fyrkantigt med tiden. Så Nu börjar det här liksom. Ja, tredimensionellt har det nog varit också en stund. Så, så. Ja, nu, nu börjar det liksom bli på något vis... Eh... Den fjärde dimensionen, du sa tiden. Ja, det, blir, ja, det, det är liksom, mm. ja, precis som liksom en integral det här. Roterande kroppar då. Mm. Ja, hör du. Eh... Det är USA, vilket jävla liv och väsen. <laughs> helt <laughs> oväntat naturligtvis också. <laughs> ja, jo, jag är helt överraskad. Ja <laughs> Nödtelefonin höll jag på att säga. Men nö ja, visst, nödtelefonin, då. Nödsamtalen i alla fall. Mm. Mm, ja, ner i åtta delstater och, och det här sker samtidigt som den polske presidenten träffar Donald Trump i New York. Är det vanligt att presidenter, nu är det ju tydligen väldigt vanligt att presidenter träffar eh, sådana som Donald Trump. Sådär. Det, men jag förstår inte det där att inte demokraterna skriker lungorna ur sig med... Ja, Vad det Logan Act där? håller på sådär. Va? Det var ju ett sånt liv när... Mm. Ja. ja, visst. Ja, det är ju jättekonstigt det där. Alltså. Det, är det är helt men... <laughs> jättekonstigt om man funderar lite. Ja. Men mm. det, det var väl någon, någon firma där som hade hand om alla de här nödlinjerna ja. liksom. Mm. Genom växlarna var transmissionen. Transmissionen ja. Mm. Både där och på andra ställen men Ja, Men nu är vi det ja. där. Också. Mm. Ja nu är vi där ja. Mm. Mm. Och det där är, tycker jag är lite speciellt alltså. Ja. Det är alltså den som inte tycker det är speciellt när den får det klart för sig. Nej, nej, nej. Då är, får vi... Då kommer det bli lite kärvare kan vi uttrycka det så. Ja men så blir det ju då. Ja. Mm. Mm, det kommer bli kärvt till folk liksom inte har så mycket Förstår val. Är, och, om ja, man då ska det. behöva riva av de alla tillgångar in på bara benknoterna så kommer det gå den vägen. Det är helt säkert. Vi har fått vi har indikationer på åt vilket håll det ska gå idag. Ja det har vi. vi har. Mm. Absolut alltså. Och, och mycket av det här bygger ju på att man har ett rättssystem värt namnet. En, kvinn... ja, det är så. Ja, en kvinna ljög om översnöade skyltar och dömdes till fängelse. Det väcker väl naturligtvis en viss förstämning skulle jag kunna gissa. Folk tycker inte det är riktigt rimligt på något vis. Alltså. Mm. Och, och vad då ljög? Att hon uppfattar kan man ju säga vad hon uppfattar eller vad hon tror. Eller... Jag trodde ja, jag det var snö på. Jag såg ja. inte. Nej. Jag upplevde det som att det var snö på. Jag såg inte det. Nej. Ja, men sen spelar det ingen roll om det så var midsommar eller nej för det, det är inte det som är frågan. Nej faktiskt. Ja, Han åker för mened i alla fall. Ja, ja det är ju konstigt det där. Faktiskt. Det är inte konstigt att du kan åka för mened om du, om du går att påvisa att du har ljugit. Men i här fall, du, det här fallet kan du inte oro... visa att hon ljög. Nej hon kan ju tro det vad fan hon vill. Hon trodde det. Ja. Jag menar det finns ju massa människor som tror att bankerna är hedliga. Ja, till exempel? Att politikerna vill deras bästa. Det är med. Det finns folk till allt, vet du. Men, men blir man fälld för mening om man hävdar då att samhället syftar till allas bästa? kanske? Lagarna är till, Lagan är till för att skydda den breda massan av befolkningen. Man skulle kunna bli det på en faktisk grund. Om man hävdar att samhället är till för allas bästa så borde man kunna bli död för ja. mening ja. på ja. en faktisk grund. Ja. För det går ju faktiskt att visa. Det är det inte alls det. Det finns en mekanik som mm. ser till det. Ja. Men med översnöade skyltar. Mm. Aha, det är tydligt. <laughs> <laughs> jag vet inte. Det är inte riktigt samma faktiska grund där, på det mm. sättet. Uh, inte riktigt så, alltså. Just där och då kan du ju ha det. Mm. Mm. Men inte efteråt. Mm. Mm. Och oh, jag vet inte. Kinberg Batra alltså. Det här, det här är obetalbart alltså. Tosk, toxisk maskulinitet kommer jag ihåg. Kom alltså. Ja, men nu är det dags alltså. Nu är det dags. Äntligen. Skärt Fylking där alltså. Ja, äntligen. Ja, toxisk feminitet blir det då. Feminitet kommer av latinets femininum av femina kvinna. Det är en uppsättning attribut, beteenden och roller som i allmänhet förknippas med kvinnor. Och, och by the way la jag till här också att ledarskap diskriminerar inte. Då heter det faktiskt chefskap. Det är ju så. Det är två helt olika saker alltså. Mm. Ja. Hur som helst, facket är i ropet nu och det är möjligt att allt sedan Saltsjöbads andans födelse så har det här behovet accentuerats? det mer tydligt? Nu ska ju sjuksyrrorna förhandla och det där jävla gänget alltså. Det, ja, det, de skrämmer man lättast. Nu ska ni gå ner i, i, i lön och upp i arbetstid för nu har vi gått med i NATO. Jag vet inte om det där är riktigt rimligt att de ska liksom. De kanske skulle se över det här med sina företrädare. Jag vet inte. Det är ju något man kan rekommendera. Ja Sure. Facket emellertid och riktar hård kritik mot landshövdingen Anna Kinberg Batra vars ledarstil beskrivs som toxisk. Ja och, och, och fackföreningen ser alltså flera problem med landshövdingen, henne då alltså, och, och, ja, Aftonbladet har tagit del av ett brev här då då, och, och, och det här i det här brevet skrivs huvudskyddsombudet på arbetsplatsen, Anna Davis, eller mm. Davis kanske, jag vet inte. Att förtroendet bland medarbetarna för landshövdingen har dalat. Det kan man ju knappt tro på faktiskt. Det borde inte kunna... Nej, hur fan kan det dala från ja, noll? Ja, och det, det är ju Nej, ja. det, det är så att säga ett rätt så jävla kraftigt underbetyg då, skulle man kunna säga. Mm, det kan man ja, säga. Ja, att det inte redan var så lågt så att man liksom ja, funderade på om inte det här måste ju vara riggat, den här jävla stockholmen i att det, det saknas ju inte liksom ingångar till, till att göra en bedömning att hon är kanske inte sådär jättelämplig för någonting egentligen. Nej, Det, gör det inte. Jag ja. har hon aldrig gjort det egentligen. Ja. Ja, vi får rapporter i huset om att förtroendet för vår landshövding inte är särskilt högt. Och att det inte känns rätt att se när hon sitter hos TV4 och pratar om verksamheten. Att vi behöver se över rutiner. Vi har rutiner. Vi har policydokument som hanterar eventuella jävssituationer och intressekonflikter. Alltså, det, det är gäller... dokument det som hanterar det. Ja, ja, precis. Det gäller bara att följa dem, säger Anna Davis till tidningen. Se <laughs> ja. ja det var den detaljen med. <laughs> ja. Och I mejlet beskrivs ledarskapet, Kinberg Batra, med omdömen som toxiskt, otrevligt bemötande och teknik. Ja. ja... Det är märkligt. Facket kritiserar också att nya tjänster tillsätts med höga arvoden samtidigt som myndigheterna sparar krav på sig. Facket vill nu att företagshälsovården ska granska situationen men utesluter inte att gå vidare till Arbetsmiljöverket. De kan ju göra utredningar kanske. Ja, det kan, oberoende. Jag undrar om det ska liksom... Eh, ja... Man gillar inte den före detta överståten där. För ett in, en gång i tiden i alla fall. Uh, han var ju överståthållare och landsövning mm. mm. och motsvarande. I stort sett okänd i de det svenska folkets ja. medvetande. Ja, konstigt. Jättekonstigt. Mm. Men ja. en, en sak som är, och det, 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 det funderar jag på redan innan jag blev var intresserad, av, för här, det är det här med, med kvinnligt och manligt då att det, det var ju för mycket män. Då, det bli mm. kvinnor och sånt här, va. Men vad fan, det finns ju bara människor och mm. Och de här kvinnorna de beter ju sig likadant som männen gjorde innan mm. i de här då, liksom. mm. och det där, alltså... Det är häpnadsväckande för mig att ingen annan verkar se det. Eller att det har ja, inget med könet att göra, det har med beteende att göra. Ja. Det, alltså, det borde inte vara skitsvårt. Jag jag. Ja, jag jag ja. jag anfäktar det lite inledningsvis, där, alltså, det där med... Att det är lite fånigt det här med toxisk maskulinitet och toxisk feminitet. Då. Vad är det för jävla dumheter? liksom? Mm. Och, och, och genusgänget i Pride-rörelsen nappar ju direkt va? Det var oväntat. Ja, precis. Som de intellektuella giganter de alltid har framstått som. Mm. Ja. Och enorma risker dyker upp i Mellanöstern. Jo det är klart ju. Ja. Ja. Men de behöver inte eskalera skriver man i Svenska Dagbladet. En Jesper Sundén och eh, ja själva Anloppet i det här tror jag vi är på att klara med. Och det, det här med att man skickar in drönare då. då. Mm. ja, Sånt måste man nästan kunna plocka ner. Med, med Det ska man inte behöva tyngre luftvärnet för. Alltså. Det är en jävla mm. då, då, dålig ekonomi i det. Och, och, och Det gällde ju då för det här med Iran-grejen. Att de lyckades då mätta ja, med, med drönare och så sköt de träff på några jävla skjutfält. Eller vad då. Ja, och, och Det här är ju liksom så militär fundamenta när det är eller indirekt eld alltså. mm. och, och Nu går det åt andra hållet och, och ja, världen har haft nerverna på helspänn. Ja, skulle Israel attackera Iran som ett svar på den massiva attacken mot landet förra helgen och, och, och Teheran har ju varnat för det, om det skulle ske så skulle man ge igen med alla medel. Och, och USA och underlivsporslinet har ju manat till viss återhållsamhet och se, istället ser den här totala bekämpningen som en seger då. Mm. Och det kan ju vara så vackert var så men det här måste ju liksom dras till sin spets, det är ju själva poängen. Alltså. Ja, mm. det är det. Och på fredagsmorgonen idag så kom rapporter om explosioner. Vi delade det igår också i Irans tredje största stad Isfahan, en känd mattstad för övrigt. Där finns både en militärbas och flera kärnenergianläggningar. Och, och ja, enligt amerikanska tjänstemän och kanske i allmänhet och kanske, ja, New York Times i synnerhet då, för vad det nu är då. så, så ja... Jag vet inte. I, som källor betraktat. och som Det uh, uh, handlar kanske... Visserligen är det så att det handlar om, uh, har man opinionen med så kan man göra vad som helst, och man man inte så kan man inte göra någonting och Då kan man väl kanske säga så här, då då, att i, i det här fallet då, att de uh, går till torg för det här hos tidningar, på det här, vi det är inte det lite märkligt? kanske kan man, kan man ju tycka. Mm. Mm. Samtidigt så kan man ju tycka att det inte är det med tanke på krigets beståndsdelar. Och det ja, jo, jo, just, just ja, men mm. precis. Alltså, men, men om man ser det ur ett militärt perspektiv. Rent militärt perspektiv så är det, det verkar det ju helt jävla sinnesrubbat. Ja, men sådär alltså. Mm. Och Iran hävdar då att det varken skett någon attack eller någon skada. Då, då, och de verkar inte vilja trappa upp då på det här viset. Mm. Israel vill visst vi trappa upp i det här. Men ja, ja, det känns som att de har koordinerat det här. Hörde. Inte utan att, nej. Ja, precis alltså. Mm. Situationen kan utvecklas i vilken riktning som helst. Men klart är att attacken framstår som ganska blygsam om den utgör svaret på den massiva iranska attacken som inte egentligen var något särskilt massiv alls, utan det var det billigaste möjliga sättet att visa att man kommer igenom luftrumsskyddet om man vill. Mm. Uh -huh. de, man skickar inte in drönare alltså. Jag trodde på det ord alltså. Uh -huh. Jag är ingen militär expert på det. Men jag vet ju att uh -huh. man... de nästan... ju veta vad du pratar om. De, med de, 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 nej, de... Uh, ja, det är ju nästan som man kan skjuta ner med eldhandvapen. Alltså, så så uh -huh. Det är i princip så alltså. Ja vad fan kan de skjuta uh -huh. ner uh, Apache helikopter med uh -huh. uh -huh. gamla muskut. Uh -huh. <laughs> Ja men ungefär så liksom. Det gör att man kan anta att syftet inte var att åstadkomma maximal skada utan istället visa Iran att Israel inte är rädda. Och, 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 jag vet inte vad man ska säga om sånt alltså. Och att de kan ta sig långt in över iranskt luftrum utan att bli upptäckta ända fram till högkänsliga kärnenergianläggningar. Och, och ja, man vet om de inte släppte fram dem dit då. Vem vet om det än så här. En poäng värd notera vill jag hålla med i om. Absolut. Alltså. Ja. Ja. Och, och relationen ja, mellan de båda länderna påminner lite om tonårskillar på en skolgård som står och knuffar på varandra. En av dem slår plötsligt till på allvar, slagit träffar halvdant. Och, men efteråt skriker han ut att nu minsann vågar den andra inte ens peta på honom för då ska han slå ännu hårdare. Ungefär så har iranska generaler betett sig under den senaste veckan. Mm. De har förklarat att nu vågar inte Israel längre angripa iranska intressen runt om i regionen. Och så gör Israel precis som den andra killen på skolgården. Det på skrävlaren som just deklarerat att den andra inte skulle våga göra just det. Det kan leda till mer våld, men lika gärna till att andra låtsas hånskratta och går därifrån. Avslöjad som lögnare med Ja, men med viss värdighet i behåll. Man kan ju också se det som ett uppspel då, eller inspel kanske snarare, för att eh, ja, Iran ska göra någonting lite fränare i tonen. Visst. Mm. Varför? Hör ju de insatser, så det är ju, det är ju rätt för, långt ifrån att det, det dör mycket människor i det här sammanhanget. Det verkar mest vara Ja, tidningsanker i princip. Alltså, ja, Precisionsinsatser. Verkar... Ja, men så alltså. mm. ja. Men samtidigt, det ska ju alltså upp. För... Alltså, det ska inte finnas någonting kvar som ska ligga där och koka för framtiden. Så här. Nej, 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 för fan. Det, kan alltså. det, nu är, det, är, det är nu ja, det ja, ja. Alltså, nu är så alltså. Nu ja. och, och Israel i sin nuvarande form och tappning och, och kanske även för all del Iran. Visst. Det är ju inte för intet man smugglar in reaktorutrustning och, och telekommunikation där från Investors sida. Nej, man hade nog en tanke med det. Någon vag idé av något slag. <laughs> <laughs> så. så kan det ju vara. Ja, det där är ju konstigt alltså. Mm. Mm. Faktiskt. Det går inte så bra för Nasdaq heller har jag hört av någon anledning. <laughs> Ja och när alla, sen, alla demokrater i senaten blev medhjälpare till alla brott som begås av de illegala in, in, äh, immigranterna där. Mm. Då kan man säga att det är ju det här äh, riksrättsavtalet mot Mallorcas där. Mm. Chefen mm. för Department of Homeland Security. Och, mm. och nej, sa senatorerna där, att nej, de ändrar lite bara det så att det, Ja, Han hade ändrat lite på bestämmelserna. Jag vet inte om vi tog upp det förra gången. Kanske inte, ja. Nej, det tror jag inte vi var inne på. Det ja, lite kanske. Men du tog det i alla fall hus i det här Igår och, ja. Ted Cruz, han var ju riktigt upprörd alltså. Men han lyssnade inte på, jag såg att man var med. Jag lyssnade på Lindsay. Ja. Det var över två timmar. Ja. Jag så jag Men det, det verkar inte vara någon republikansk som Och det kan jag förstå. Jag tror inte det amerikanska folket är sådär svinnöjt heller. Men nej. nej, det verkar precis som att 82 procent av demokraterna, så alltså inte republikaner, utan demokraterna är kraftigt emot den här situationen på, på södra gränsen eller mot Texas där. Och, och, och tycker liksom att det här går åt helvete, det här är den viktigaste frågan. Mm. Mm. Det är inte klimatet som är det viktigaste där, det kan man ju säga. kan man säga. Ja. ja. Och det högsta ansvariga för myndighetspersonen är mm. ju han, han Majorca-Majonesen. och han eh, går alltså att åtal. De äh, det är äh. inget impeachment. Alltså. Det, Nej. Ja. Trots att han Ja jag såg ju lite grann av det är Det är så dokumenterat flagranta brott mot hans arbetsuppgifter så liksom fan ingenting. Och mm. ändå går det... Ja. Eller så går det inte klart eller så är det, är det de som... Ja, det går klart just nu då. Men ser de ju Demokraterna i senaten ser ju ut att sitta lite sådär till alltså. Vad var ja. det det hette? Explosion? expulsion, ja. Mm. Ja. Vi får se. Ja, det kan ju gå undan kan... då vet du. Ja det, det kan det göra. Man kan också, jag sa ju det, jag har sagt det här ett att vi kommer nog få en politisk skitshow i det här landet. Mm. Och jag menar om de får sånt där, vad fan ska vi få här då? <laughs> ja det blir något att beskona Jag vet inte. Nej det gör inte jag alls. Men, men för att komma in på det var vi skitshowen här som... Så, så har vi ju MC-fantasten, Robin Robinson-vinnaren, riksdagsledamoten, djurrättsaktivisten, vårdentreprenören och eh, ja, falukorvsfestivalgeneralen. Tatuerad är han också, glöm inte Ja, precis. Alltså. Jan... Det var faktiskt så jag stötte på honom första gången. Jaha, var är det i mitt liv var Avis han så och upp i eh, Svensk tatuerings så som fanns ah, då. Ah. Och det var det jag fick reda på att han hade vunnit Robinson och grejer. Ah. Och sen, sen dök han upp i hojtidningar också för han köpte en hoj och nya läderbyxor med pressväck och sånt där. Jag, jag måste erkänna, jag har aldrig träffat människor jag alltid tyckte instinktivt illa om honom. Vad konstigt. Jag kan ha fel men han kanske är god. Jättekonstigt. Ja. Ja, man i alla fall då. Ja, och, och nu där, vi kommer ihåg den här från 2015-16. Där var det en massa grejer med honom och mm. de här hemmen han hade sålt genom med Pär för Han hade jättestora mm. politiska kontakter i de här sammanhangen. Det hade han. Mm. Det kändes ju som att det där var liksom som en snisslad bana. Att det här mm. skulle gå just hit gick. Mm. På något vis. Och Ja, just. Och, ja. Och med jag tog... tanke på hur man ser på världen idag så... Man... Mm. Ja, jag, jag, jag tog upp en grej här ur... Ja. O Oj. Var det du vill jag? Jag vet inte, jag hörde också något men det var nog med. här. Jo, det är det. Ja, men det är nog ja, Det är nog fläkten på min dator så. Ja, micken kommer lite ner Det där ja, låter det är konstigt. Det. Ja. ja. Hör du ja, det? Ja, Det måste vara något hos dig som låter. Något... Det är det nåt ute i tvättrummet? Det är här. Utan. Ja, det måste vara hos dig. För det här är ute. För Det är ingenting här. Ja. Sopbilen eller något kanske? Nej, jag såg att grannen hade köpt en, en epa där. Okay. Och, och det sitter väl en stereo den där kan jag tänka mig. Så kan det vara. <laughs> faktiskt, <ja>. Det kan <laughs> vara lite dunka-dunka ja. <laughs> ja, du vet. vet du. Ja, ja, det gör jag faktiskt. Det, det är ingenting man har räknat med så här alltså. mm, mm, mm. Ja. Ja. Alltså frågan är ska jag gå och säga till han? Nej jag hör inget längre. Nej men han ska väl prova hur högt han kan spela antar jag. Ja. Oh. Kör på. Det oh. funkar. Ja oh, vi, vi är ändå inne på de här röriga typerna. Jan Emanuel i alla fall. Han, han investerar i kulturturismen på Kuba. Då kan man ju fråga sig där. Det har ju varit väldigt politiskt kopplat till svensk socialdemokrati. det här kuba grejen mm. alltså. Inte minst via Palme faktiskt. Ja, och, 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 inne på kåkarna figurerade det en massa snack om att eh, Jan Emanuel han är, ja, han är inblandad i både det ena och det andra. Och de här hemmen då som han har haft bland annat. Då, nu blir jag aggressiv och svettig här på grannen. 15 år eller 16 måste han vara för att köra här. Mm. Eller är det 15? Jag vet inte. Ja det hörs men vi, det är, vi hör när vi pratar. Ja, han, lär, han lär ju tröttna, det måste han göra. Det är jag inte helt säker på. Nej inte mer. jag heller. Mm. Ja och, och visst är det, det technomusik där. Ja, ja ja det är något sånt här umpumpumpump. Um. Ja. Usch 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 usch. Ja. ja men du kan väl prata så går jag och säger till, jag blir förbannad där, annars. <laughs> Jag måste göra det här. Det är lite om, ombytarrollet, det tar bara två minuter. En minut kanske. Tar det bara två minuter? <laughs> ja men jösses, jag vet inte ens vad ska jag säga. Faktiskt, det var ju faktiskt Karl som Var mitt i en mening var det. Så... Jan Emanuel, ja vad fan ska man säga om honom egentligen? Han och Sara och deras korvprojekt. Det, ja, vi kommer att till det. Nej, de får klippa i det vet du. Hörde du? Det? Du hörde inte mig när jag skrek? Nej. Så. Är du med nu då? Conny? Nej är du Ja. Ja, de får klippa i det där vet du? Det är ingen som klipper i det där. Bara på Youtube ja, men inte på Facebook. Ja, ah, ja, det var, det var mycket riktigt ungdomssamling ja, runt ja. den nya epan. Ja, det tror fan Ja, hur fan ska man veta om det liksom? Ja, ja. Jan i alla fall, han verkar ha en massa grejer som kryper i kapp på honom med de här hemmen i alla fall. Det var där vi var. Mm. Och, och det verkar som att de här hemmen är någon form av inskolnings eller inkörsport till narkotikakonsumtion eftersom förskrivningen på olika läkemedel till de här ungarna är ju inte obetydlig. Så är det. Nej. Det inte, nej det skapas ett beroende när de alltså, så lär de sig av varandra. Och... Mm. Det, man kan väl säga att det är en subkultur som måste hållas igång. De Men vad har det med systemet... Kuba att göra? Droger och gumma? <slivån> <laughs> jag vet inte <laughs> <laughs> vad va det kan vara. <laughs> ah. <Men> jag vet <laughs> faktiskt inte det heller. Och hon är din. hon var, blev visst personen när hon på Kuba där också. Ja, så var det ja. ja julen så. Tror där... du det kan vara ett samband? Nej. Hur skulle det inte kunna vara det? Mm. I det här? Hur kan en 16-åring som har fått en ny epa låta bli att visa hur mycket stereon kan låta för tjejerna? Liksom? Det är faktiskt som Ja. har <laughs> gjort. Ja. Ja, ja, ja. ja, ja. Mm. Ja Jan Emanuel ja. Det är ju konstigt. Vi har redan konstaterat tidigare att det är, är det två människor som det finns hur mycket skit som helst att plocka fram på så är det Jan Emanuel och Sara Skyttedal. Ja. ja. Det finns. Ju och, och Vi minns ju det här fr från eh, samtidigt där då. 2 juni 2016 när Jan Emanuel tar plats bredvid Wallenberg och, och Wolf där men mm. tv som sig från tidigare Handelskammaren. Ja, Handelskammaren. när Manuel tar plats i Stockholms handelskammars fullmäktige med gräddarna och näringseliten. Kan det här vara någonting, någonting med exponering? Därför att inne på kåkarna i alla fall, så där de, på de tunga ställena så där, de, uh, där är det mycket spekulationer kring det där. Och... Kan jag tro. Det, det är till och med så att de, de påstår att de vet att det är på det ena eller andra sättet. Mm. Ja det vet man ju inte sådär. Det. Ja. Ja, han är lite om sig kring där och frågan är vad han är om sig kring sig för någonting. alltså. Mm. Mm. Han har ju haft, ja, vakt eller vad ska jag säga, men, ja, i alla fall sådana här platschefer på de här ställena som har dött. Mm. Jag kan berätta om det tidigare på våra mys eller något sånt där. Det vet jag väl inte om du har gjort det på något mys. Och med och gjort ja, han hade två stycken som alltså, var 45 år. Ja, typ kustjägarstandard på dem sådär. De dog inom loppet av några vecka där båda två då. Och. och, och på EN pågår en mordutredning fortfarande som jag har hört i alla fall. Och... Så mm. De har inte hjärtinfarkt på många? Jo. Officiellt? Mm, fast det var då. Ja, men Sånt händer ju då. Sånt kan hända. Mm. Och, och det här med dåliga hjärtan och så där. Världscupfinalens succéhäst Chromatic dog i stallet. som var ett av sju felfria i grundomgången och i omhoppningen på tid var det ett av fyra ekipage som på nytt var felfria. Ja, deras tid räckte till en imponerande tredjeplats bakom de två svenska stjärna Henrik von Eckermann och Peder Fredriksson, något som innebar att Jill och Chromatic BF låg femma inför lördagens avgörande, något ingen hade räknat med på förhand. Men glädjen förbyttes snabbt i sorg för ryttaren Jill hum Humphrey, då. bara en kort stund efter prisutdelningen efter att ekipaget vänt till stallet. Det här var amerikanskan Jill Humphreys tredje världskuppfinal men hennes första tillsammans med den 13-åriga valacken Chromatic BF. Till vardags driver Jill Hanfris som kommer från Sacramento, Kalifornien ett försäljningsstall. Hon har inte representerat USA i något mästerskap. Du, är det någonting med den här ridsporten tror du? Sådär att Det kanske är genmanipulerat till och med? Det skulle kunna vara, men är det riggat på något annat sätt kan det väl inte vara möjligtvis? Mm. Nej det är enda riktningen. De mm. Men det, det är som vanligt med all jävla mänsklig verksamhet som innehåller djur och sen det tävlingar och sånt. så Det handlar om pengar och det handlar om egoism och det blir perverterat. Mm. Det, är liksom... ja, det här är ju nästan konstigt, det är två svenskar som helt plötsligt är lite hotade här då. då. Ja. Ja. Ja, jag vet inte var, hur det här kommer De kanske är, är... Jag vet inte. Jag känner ingen av dem. så Jag har Nej, faktiskt ingen aning. Ja, det där verkar ju konstigt. Ja, det är klart det. Ja. Det, jag, jag tror inte det händer varje dag sånt där. Nej, det verkar väldigt speciellt alltså. Mm. Och, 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 det är bra med en sån här grej det är att det väcker en massa känslor hos folk. Och tvinga folk liksom att reagera. Mm. Ja. Det är väl bra. Så det tråkiga är ju att de flesta reagerar ju bara efter gamla invanda möbler. Men Ja. Ja. Det här är ju lite konstigt alltså. Det måste jag ju säga. Men, men det måste ju upp naturligtvis. Det här har pågått jävligt länge helt säkert. Alltså, och Man kan säga så här att det kan vi vara helt säkra på. Och det här med linjavel, det är det inavelheter annars. Men i alla mm. fall. Så, ja, vad ska man säga det? Här är Man Eugenics kongress i New York 1932, där på sommaren i augusti. Mm, det handlar ju sånt, om sånt här då. Mm, ge, alltså genetik alltså. Mm. Det är då Då handlar det alltså om människor. Mm. Kanske det här måste upp alltså? Kanske det du. Ja, oh, jag vet inte. Det är nog inte det område det har forskats minst på. Mm. Och det är nog inte det område där forskningen har delats mm. mest. Mm. Med, med allmänheten. Men det tror jag inte. Ja. Oh. Faktiskt. Västmanland. Ja. Det... Oh. Ja, vad fan det är bara att titta på. Inte minst hundar och katter. Alltid så fort det är avel och grejer och sånt där. Mm, mm. Vi avlar fram livsformer som fan är odugliga för att leva. De har fan mm. näsan bakom ögonen. Men du, när, när blir det egentligen sån här äh, genetisk manipulationer? När, när slutar det vara en ras och när börjar det vara en ras? Fråga inte mig, jag har inget svar på den här frågan. Nej, det är inte jag heller. Äh, men på tal om, om genetik och sådär så minns vi ju då det här med Karl Hedin. då. Och den här varggrejerna. Alltså. Men, ja. men tänk om det var en, en sån genetiskt manipulerad varg som han sköt då. Mm. Var en var varg då? han sköt? Om, om det nu finns. Så. Var inte det någon konstig hybrid av något slag då? Det var det ju. Det är ju ingen, var ingen varg i alla fall, med inte jag påstå. Har, har den manipulerats av människan med genterapi mm. så, så är det liksom inget naturligt längre på det mm. sättet. Och jag tycker inte vi ska ha det i naturen i så fall. Nej, nej, det är något konstigt med det där alltså. Mm. Ja. Ja. Men nu har man intervjuat hans advokat och Sven Severin, som säger så här om domen då. Han, han begärde ju 8 miljoner i, i skadestånd för den här månaden på häktet. Och, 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 han värderar sig själv ganska högt. I ja, han fick 31 000. Mm. Mm. Och han säger, advokaten säger så här om domen, vad man har gjort här nu är att man inte har prövat lejonparten av skadeståndet. Det man säger är väl varsågod och stäm staten. Ja, hur är det där med svensk skadeståndsrätt? Mm. Det är ju det vi kommer in på. Det skiljer sig lite från amerikansk. Ja men det gör ju det. liksom. Ja, du det, det. det kan vara så för att de här företagen som har sina patent och så liggande här kanske inte ska göra så kännbara förluster? Ja då skulle ju någon ha tänkt att det skulle vara så, så det tror jag inte. Ingen mm. kan man tänka så illa. När mm. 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 Severinan tillägger då att vad, vad Hedin har fått är schablonersättning för tiden har han varit frihetsberövad och ingenting annat. Det är väl ganska uppenbart att det inte är någon positiv reklam som blir som grovt kriminell. Och uppenbart att hans företagsamhet har skadats av det här. Då. Men, men det har man inte bedömt i sak alls. Alltså. Mm. Eh, Hedin själv säger via advokaten att han knappast förväntar sig så mycket mer än det han nu hade tillerkänts. Uh, men han gjorde det ändå alltså. Men han är angelägen om att lyfta fram det här och de övertramp som man menar på goda grunder att många företrädare för statsapparaten har utsatt honom för. Mm. Och om Karl Hedin kommer gå vidare och om det blir aktuellt att stämma staten är oklart. Mm, det är ingenting som vi har tagit något beslut om än. Det här är någonting som vi i lugn och ro får överväga hur vi ska hantera eventuella rättsprocesser framöver, säger Severin. Då. Jag vet inte. Det har varit lite sån här tokighet. Jag tror att Säpo och FOI gjorde någon sån här konstig rapport. Rutten demokrati tror jag den hette. Jag tror TV2 eller vilken kanal det var och med Kent Wernie var ju lite grann ute och cyklade och hängde ut mig. Och, och det gjorde, ja, ja. De, gjorde de i den här ruttna demokrati också. Det är liksom inte så för det sa ju Kent Värne själv att det här är minsann ingen eh, privatperson. Det här är en högst officiell person eller fan han uttryckte sig. Mm. Ja, offentligt och, och, ja, och Expo har väl också varit ute och de är statsfinansierade så det går ju lite på samma bog där. Samma bog ja. Mm. ja. Det är lite märkligt. Mm. Dramatiska teatern kanske man inte ska lägga så mycket klander på i den meningen. För ja, även om kanske inte... Ja, jag vet inte syftet bakom. Men det var ju, det blev ju som det blev och det blev som det skulle en känsla så det, det, det vet jag inte om, om, men det spelar väl ingen roll. för Det finns ju statliga instanser ändå bakom här som har vidgått de här tokigheterna. Mm. uttänkt till allmän beskådan och så vidare, som det ena eller andra stigmatiseringsbegreppet. Men någon jävla folklista hamnar de inte på? Nej. Mm. Ja, Det har vi inte sett ännu. Nej, det här har vi ju faktiskt inte. Nej, faktiskt. Och ja, det, och det som är det. lite komiskt med det där är att herr din där, han är rätt så ofta inne på min Facebook-sida. Mm. Okay. Han kommer upp som förslag på folk jag kanske känner. Mm. Så ofta är inne. Mm. Ja, det är lite konstigt kanske. kanske. Inte. Nej. Läget är i alla fall mycket mer komplicerat för Vladimir Putin just nu. Det här är en väldigt märklig analys och, och, och det finns bara en vinnare på allvarliga läget i Mellanöstern och han heter Vladimir Putin och sitter i Kreml alltså. Och det menar Hanna Notte, en av de tre tunga debatt säkerhetspolitiska debatter som SVT talar om att Putins gräns går vid fullt krig med små bränder i regionen. Det ser han gärna alltså. Jag trodde att Ryssland, ja, Ryssland inte var så intresserad av det där sedan gammalt liksom. Men, eh... Ja exakt och dessutom då stort? Han har ju fan utfört en storskalig invasion i flera år. Ja, jag, jag vet inte. Hur <laughs> liksom svårt det hela den här Lät helt fort, ja, ja, jag skrev var mycket märklig analys, eller vilken märklig analys. Ja, jag har ja. inte läst den. Den ja, väcker ja. vissa frågetecken kan man säga. Ja. Ryssland vill inte se ett fullskaligt krig. Ja, ändå är det det vi har oss nu, att det, det var de 42 år. Ja. Ja. Och vi vet precis som du säger att tsaren var inte så jävla intresserad av Nej. små lokala bränder vid gränserna Nej det var han ju inte. Och jag tror inte Putin oh. är svinintresserad heller. Ja. Så... Oh. Man kan ju bara konstatera att när de skriver, när de är tvungna att skriva mm. sådana här analyser. Då har de inte så mycket kvar att säga. Nej men så kan man ju säga. Ja, jag vet. Oh. Små bränder kan Ryssland hantera, men ett krig riskerar att sprida sig till Libanon och framförallt Syrien, där ryssarna har närvaro. Men Ryssland har inte militär bandbredd att engagera sig i Mellanöstern på grund av sitt krig i Ukraina, säger en analytiker här. då. då. Och... Okej. Okay. Jaha. Ja, ja, men... Menar mena, mena den här analytiken då att Ryssland lämnade Syrien när de gick in i Ukraina? för de var tvungen, eller vad? Nej, det jag tror nog de har militär kvar där nere. Ja men det är ett intryck jag också har. Ja, och jag tror dessutom att de har mer folk som de kan skicka om det behövs. Det är ja. det är bra och jag tror det står strategiska vapensystem. Jag tror det står S-400 där nere faktiskt. Där det står jag tror både de tre, fyr... Kanske till och med S-500. <laughs> ja, det står nog de både 3, 4 och 5 där alltså. Det är alltså inte helt omöjligt. Nej. Ja. Mm. Men det är klart, vi är ju inga experter. Mm. Så det... Ja. ja, men det handlar till viss del om rena affärsuppgörelser, skriver man. Här. Moskva fick i ett viktigt skede tidigare under kriget köpa stora mängder drönare av regimen i Teheran. I sin tur har Putin låtit försäljningen av ja, ryska ursäkta, stridsflygplan och luftvärn till iranierna. Och, och där är vi ju då, liksom. Det, det är ju liksom på något vis tillbaka direkt här, alltså. Ja, och Det finns i, inte några tecken på att Ryssland levererar ett sig plan eller vapensystem. Något som kan bero på att presidenten lovat iranierna mer än han kan hålla. E eller möjligtvis kanske att man inte talar om när man ska köra dem där och var. E det kan ju också Så vara... Så skulle du också kunna hålla till. <laughs> man bara... Liksom... Ja, ja, det är bara... Ja, ja. Ja, ja. Den, den, den är ryska vapenindustrin har helt enkelt inte kapacitet till export samtidigt som kriget pågår. var ja, kanske inte nej, nog inte planlagt någonting av det här. så det kom som en överraskning. Liksom alltihop, mm. Ja. Mm. Eller så vill Putin ja, så är bara behålla det strategiska övertaget gentemot dem. Det är inte så möjligt att De kan, kan faktiskt ha levererat de där redan utan att tala om det. Alltså. Skulle det faktiskt kunna vara så. Ja, Det vet man ju inte. Ja. Men... Ja, nej, har de inte talat om det så vet mm. Har det inte stått i New York Times, och Washington Post, och det DN och SvD? Om Bert skärt inte har nämnt det på SVT, då, då, är, det, då, är, det så. Ja, då är det getostar som gäller. Ja. Och, och det finns de som menar att Ryssland närmat sig Iran motvilligt. att De ser ner på iranierna. och, och... Men jag anser att Iran blivit en strategiskt viktig partner som Ryssland gärna hjälper, säger han Notte. Och, och, det kan man väl ge det, det, som hon ja. anser. Det, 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 är, det är nog helt riktigt. Och, och, ja. Men däremot så är jag inte riktigt säker på att det är liksom många som ser, i ryssar som ser ner på iranierna. Det, hon, det finns de som menar... Det är väl ganska löst hållet. Alltså? Hyfsat, så. Va? Ja. Mm ja det, det handlar alltså inte längre om enbart handel utan om att gemensamt stå upp mot väst och USA. Det kan vi ge en rätt i? Det ja vi. Inga problem. ja och En annan som heter Arkadi han håller med om att det numera finns mycket som förenar Ryssland och Iran. Mm, och han, ja, ja, han är chef för Rysslandsprogrammet på Utrikespolitiska institutet i Helsingfors och är född och uppvuxen i Ryssland. Ja. ja, men då så. Då så. Det förstår man ju. Ja, ja. Ja. Det är ju det här med källkritik och fakta. Ja. Han kommer han kom ju här och glänser till nu alltså stort. Man, ja, okay. cool. Ska, ska cool. man ju ge honom. Eh, Arkady, ja, Morses då kallar relationen mellan länderna för en klubb för diktatorer. Och, och, och säger att man bland Rysslands analytiker ibland skämtar om att Putin har förvandlat sitt land till ett ortodoxt Iran. Ja... Det är en bra metafor. Putin talar nu ständigt om präster och kyrkan. Det är fundamentalism, eller hade varit om Putin hade menat det han sa. det, Säger Morses. Ett riktigt geni. Ja, det verkar. Menar han, inte, man menar han alltså inte vad han säger? då, då? Putin? Nej, inte enligt den här experten tyvärr. Nej, nej. Mm. Ja. Jag vet, han kanske känner Putin på mm. sig själv och själv kan göra något annat än ljuger och då blir det ju så. Mm. Ja, nej, det var... jag vet inte heller det. Konstigt nej, nej, det... Fan, det är... ja. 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 Nej, igen, som sagt, var när de var tvungna att skriva sånt här i Svenska Dagbladet. Mm. <clears throat> ja, ja. Ja, För även om Ryssland hade tydligt tagit del, tagits, eh, parti för Iran efter helgens roboträng och sagt att iranierna har rätt att slå tillbaka i och med Israels bombning av det iranska konsulatet i Damaskus så är skräcken, för att, skräcken att Israel ska börja hjälpa Ukraina. Och Då, då ska man ju säga så här, men han är ju sur på dem för att de får hjälp. Men, men inte det här lite konstigt? Ja. Nu är jag inte riktigt ja. säker på vad de menar. Ja. Nej. Jag är inte riktigt säker på att de själva vet riktigt säkert vad de menar. Nej, ja, det verkar otydligt det här. Alltså. Ja, ah, Jag, jag ja, men du vet ju hur det är. Ibland ah. är man så intelligent som att inte förstår ens själv vad man säger. Nej, och, och, och han... Krydda på då, jag tror inte alls man är glad i Moskva nu. Om Israel ställer sig på ukrainarnas sida så blir det mycket svårare för Putin att hävda att Ukraina är fullt av nynazister. Äh, var inte han Kolomojskij där? Kolomojskij var det? Ja. där. Det, det, och det, har ju sagt vad han har sagt om sitt eget Men, en, men, men, och... men en, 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 en jude som beter sig som... Den som kallar sig ju, som, för jude då... Och, Ja, så kan vi lämna diskussionen om vad, vad det kan vara för något. Men vi säger i alla fall att han kallar sig för jude. Ja. Och, och beter sig som en nazist. Mm. Jag menar trots allt om man tar då ja, han, Emil Morista, till exempel, livvakt och chaufför. Hedersarie och, blev han då, han kallar sig för jude. Ja. Och När du ändå tar upp kolde, moske, så jag menar, Var det inte det här judiska samfundet? som Han skulle inte få vara Nää, men Det gick inte något bra det här med att avjudifiera. För det skulle liksom, då skulle hela, då, hela skulle rasa. Då. Det var lite, jag tyckte det skulle, så började det började se rätt komiskt ut när det skett sig. Liksom. Uh -huh. Ja... Ja. ja, ja. Ukraina är inte fullt av nynazister om Israel går dit. Alltså, och, Ja, det, det är en viktig del av hans förklaring till varför Ryssland är där. Ja, man kan ju säga så här, den för, förklaringen skulle ju också kunna vara så att den expanderar så att säga. och konstaterar att det fanns ju folk som hette Warburg så, som var rätt så kraftigt insyltade i den här arresteringsprocessen och, och de grejerna som mm. pågick där. Det kan inte, man kan inte vara så svensk som man tror liksom att eh, Erman Göring och Adolf Hitler bommade att warburg var eh, kontrollerad av människor som kallade mm. för judar. Nej och dessutom under typ sex år. Ja eller, från 33 till 38. Till alltså. tre, ja fem år exakt. Mm. Och sen kommer kom kriget. Ja. Nej men så kan man inte tro. Nej. Nej det borde man inte kunna i alla fall. Och det, men... det här vara agreement där det verkar ju jättekonstigt. Som man kom överens då att man skulle upprätta staten Israel där. Med nazisterna. Mm. Var inte det konstigt? Ovanpå det här? Det beror på vilket perspektiv man tittar från. Ja, det gör ju det. Det är, det är väldigt ja. vanligt att saker ser olika ut ur olika perspektiv. Det tror jag faktiskt. Faktiskt. Ja, det ja. händer typ ja. varje gång. Ja, precis. Ja. Mm. Eh, ja. Eh. Nej, men man kan ju bara konstatera gällande har att Ska du nu bilda en judisk stat där nere så är det bra om det finns människor som kallar sig för judar där nere. Det, Annars man... blir det ju svårt alltså. Ja, det, men, men, det, men, fan, de, det fanns redan innan men det, var, det drällde ju inte av dem. Sen är det ju ganska svårt med de här religiösa som inte vill ha någon stat utan sin Nej. frälsare. Det, det går är ju en för, det, för det, ja. alltså, men det, det, ja, det var lika bra att låsa in dem också tillsammans med dem och skulle plundra ja. helt enkelt. Ja. Ja, det kan man nästan samma, ja. Där var det lite etisk gränsning på det viset. Det kan man absolut säga. Ja, det kan just man absolut kan säga. säga. Ja, ja, just, just. ja eh, och att Putin inte vill se ytterligare eskalering kan möjligen ha bekräftats i tisdags. Alltså. Då uppmanar ni i telefonsamtal sin iranska motsvarighet Ebrahim Raisi att visa rimlig återhållsamhet alltså, och inte eskalera situationen ytterligare. Det är åtminstone vad Kreml hävdar. Och, och, Ja, Det finns ett land ytterligare i de här, den här ekvationen, det är Kina. Och Det här är alltså ondskans axelmakter. Då, alltså. Flera... Det känner vi igen. Ja. ja. ja det, om man säger så, det är de vi, det vi svenskarna normalt sett levererar tungvatten till i större konflikter för atombombsforskning. Mm. Utan, nu ut, inte det ut, längre. Äh, man, ut, ut, utan att de leder klagar. alltså. Mm. Mm. Ja, utan att någon klagar. Ja, Flera internationella analytiker har senaste dagarna hävdat att även Kina ser sig som en vinnare på situationen i Mellanöstern. Argumentationen är precis som i Ryssland, att Peking skulle tycka det är bra om USA tvingas fokusera på Israel och därmed inte har tid att engagera sig i Sydkinesiska havet. Sydkinesiska sjön heter det väl ändå? Ja. Heter inte det på sjötermiska? Jo, man brukar säga sjön, Alltså det är inte fel havet. Nej, det är ju... Ja, det är klart. i Stockholm har vi större sjöar än vad de har i Göteborg. Ja. Det kan du så. <laughs> det kan aldrig varit med nekrosdammen. Nej, nej, nej. Det är intressant alltså. Det har jag inte varit, alltså. Jo, jag har varit vid någon Näckrosdamm någon gång. Mm. Ja. Vitmossen som vi Bergara Örlogsskola hade Näckrosor. Och mm. där ja, det hade de slott också förresten. Näckrosor i dammen. Eller, det var ju så riktigt med fontän och skit. Ja. Ja, jag vet inte. Men inte, heller. Men inte heller det är en teori som Arcadimoses ger mycket för. Han går dessutom ett steg längre och säger att de nya onskans axelmakter precis som Iran, Ryssland, Kina, kan man, som man gärna pratar om i Washington inte existerar. Åtminstone inte på det sättet. Nej. Kina är en viktigare ekonomisk är viktigare ekonomiskt och politiskt än Iran och Ryssland tillsammans och, och förolämpas att de skulle vara i samma grupp. Ja. Han är mycket för det med prestige, som har dålig självkänsla. Varför kommer han fram till den slutsatsen, tror du? <laughs> ja, han ser väl på dem som... På sig själv, eller genom sig själv? Jag misstänker att han gör det, som alla gör. <laughs> Min erfarenhet. Så tror jag det gäller för ja, det, det står Det står inget, inget annat här i texten i alla fall. Det, är så. <laughs> det gör inte det. Alltså. Ja. Mm. och, och ja. Ahmed Abudu håller med Arkady Morses om att det inte finns Aha, någon ja. Axel. Med, ja, precis... Ja. Uh, inte heller han då som som expert på Kinas roll i Mellanöstern på den brittiska tankesmedjan. Chatham House, och den är ju faktiskt ganska känd. Och, och, det, jag vet inte, jag, man tjänar på att inte skriva Chatham House. Va? Då var det, det var kunde... meningen att ja. han skulle med helt enkelt. Och det, det de Vad ja, ja. ja. va, va heter det, där? det Det finns några Chatham Rules Gör det inte det? och sa du? Finns... Chatham Rules. Ja det är säkert. Ja, det som sägs i det här rummet stannar där. Okej, okay, det är ja. en gammal kladd. Den finns ju i många varianter. <laughs> Vad heter den på hojsvängen? I hojsvängen? Nej, men det är ju... den. <laughs> nej, nej fan, det är beroende på vilken träff du är på. Det är som Aha. händer på den träffen, det stannar med den träffen. Det är förlåt. Ja, tänka sig, tänka sig. Ja... Tänk alltså, mm. tänk alltså. mm. <laughs> ja. Ja, Kina har i alla fall inget som helst intresse att, i att offra sin viktigaste bilaterala relation med USA, alltså för Ryssland eller Irans skull. Säger han och Han menar att de styrande Peking helst skulle vilja se ett stabilt Mellanöstern och, och det är bättre för deras exportekonomi. Ja, men det, det är väl sant. Mm. Men, men det har väl att göra lite med vad det är för typ av inrikespolitisk utvecklingssituation i USA. Det kan man lugnt så här mm. Känner han till det där med, med, med senaten och, och kongressen nu det här lill-chattret? Lilla, lilla han är här. Ja, Jag vet inte, låter inte som det alltså. Nej, det hände ju igår. Mm. Mm. Han verkar inte känna till den djupa staten ja. Jag tror det var över 50 procent av de tillfrågade demokraterna, alltså inte några andra oberoende. Utan de tillfrågade demokraterna som tyckte på något vis att man skulle... Över 50 procent alltså. Ja, som tyckte då att man skulle liksom stänga den södra gränsen och dessutom sluta skicka några jävla pengar till Ukraina. Mm. Ja, eller jo, alltså den, amerika den amerikanska befolkningen verkar hyfsat överens i de frågorna. Mm, faktiskt. Mm, mm. Oavsett partitillhörighet. Mm. Ja men eller hur. Alltså. Ja de verkar ju mm. enas lite smidigt där i vissa grundläggande frågor. Ja. Och i veckan har såväl Financial Times och Wall Street Journal Citerat källor i Washington som hävdar att Vita huset i flera månader försökt förmå Peking att engagera sig i Mellanöstern och hjälpa till att hitta en lösning. Men de är ju liksom, står ju bakom Ryssland säger de. Men det står inte i svenska mm. medier. De har ju sagt att de har ställt sig helt bakom ja, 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 Ryssland i Ukraina-frågan. Mm. Jag tror till och med att det har nämnts i svenska medier. Men det har de gjort, definitivt. De har varit ja. väldigt tydliga. på den punkten. Ja. Ett rop på hjälp som det kinesiska kommunistpartiet enligt de amerikanska källorna ignorerat. Alltså när de struntar i att man vill ha hjälp från USA. Och, och Det kan man väl kanske väl nästan säga att det verkar konstigt det här när Polens president Duda åker till Donald Trump i New York. Sådär. Mm. Ja. Och, och Varför blir det inte liksom gripen och häktad för Logan Act? grejer. då. Hur kommer det sig egentligen? Så. Egentligen kan det ju bara finnas en anledning till det. Han ska väl oh. inte sitta och förhandla med andra länders presidenter eh, det privat? liksom. Mm. Det, det verkar ju jättekonstigt. Man kan inte ha sådana utrikesdepartement Nej, med privata aktörer som styr utrikespolitiken. Känner du till några som gjorde det under andra världskriget, by the way alltså? Vi har ju haft sådana aktörer och vi i. Kan det bero på det? Kanske? Skulle det skulle kunna vara så. Ja. Jag ja, så... Med, jag ju mer man tänker på det, stå med framstår som att ja, men det, fan, det skulle det kunna vara så. Att de vill visa att så ska det inte vara. Mm. Äh. Så... Ja, de här stackars svenska utrikespolitikerna. Mm. Ja... Mm. Då han, Torgny han, han skrev ju rätt näbbigt där om en, ja, en utrikesminister för tiden där som inte var så lyckad. alltså. Mm. Han manade till avhållsamhet från intellektuellt övermod helt enkelt. Med sitt blotta uppenbarelse. Mm. Mm. Christian Günther hette han va? Günther var det ja. Mm. Det var ju det. Kina försöker i alla fall lugna ner läget står det här och övertyga Iran om att inte eskalera ytterligare. Men samtidigt är de tydliga utåt med att det inte är Iran som är problemet. Utan det är en effekt av krig. i Gaza säger den här Ahmed Aboudou. Ja, han lägger till en sak eh, som kanske är nyckeln till att förstå Kinas agerande i regionen. Kina vill inte bli indraget i Mellanösterns komplexitet. De vill låta USA bära bördan och låta amerikanerna sköta säkerhetssituationen. Kina tror på dialog och kan tänka sig att medla, som alltså, mellan Saudiarabien och Iran, men eh, blir det säkerhetsproblem så kommer Kina med största sannolikhet att hålla sig undan. Ja, jag vet inte. Tänk om det är planerat tillsammans med Kina det här då? Det skulle faktiskt kunna vara det. Ja. Det är ju ja. tillbaks. Ja, allting står och faller med det här mm. resonemanget. Den djupa staten. Finns den eller finns den inte? Det är ju alltid det som saknas i de här artiklarna. Ja, det är ju lite sådär konstigt kanske. Eller inte konstigt. Nej, uh, det är uh. inte konstigt. När man ska ju säga så här. Kör man upp det för tidigt så att säga från i de stora medierna. Så blir det, det då, inget bra. Då inte. blir det inget bra alls. Då blir, det, då blir, det, ka då blir det kaos. Alltså. Ja. Ja. För, stor, för stora kliv, då, men då tappar du ju far. Ja. Det är ju bara så. Och Idag har vi något jättekonstigt när Anders Wiklöf rikas på Åland. En jätteartikel. En jätteartikel alltså. såg jag. Ja, det här inte ah. läst Jag har inte hunnit. Men, ah. Ah. men eh, det har jag. Mm. Och Vi ska inte gå igenom hela den. Men Det, det var ju konstigt, det här. Tyckte jag för, för jag var inne på det här förut, det var den här partyt när Bill Clinton var där. av alla jävla liksom. Ja, just det. Ja. Och, och ja, i den ändan på den tiden då, när det här begav sig då med, med den här festivalen där så... Ja, Ja vad ska man säga? Ja, vi börjar naturligtvis rota i det där då med, med, med han den här Wiklöf eh, då. Mm. Och, mm. Men det var ju mycket om barnhem där på Grönland. Och i, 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 I samband med det fanns det väl ett och annat, så att säga. i alla fall föreföljde som tvivelaktigt beteende hos människor. Kan man lugnt säga det. Det var inte så mycket med, om, om den saken i den här artikeln kan man inte påstå. Men även om det var lite sådana här konstiga tongångar i, i den här alltså. Och, det står väl liksom att ja... Omgående börjar vi, när den sätter foten på pålandet på i färjan så omgående börjar vi bidra till Anders Wiklöfs förmögenhet. räkna av brödet så, som vi köper i restaurangen med saltstänkta fönsterrutor och levererats av livsmedelsgrossisten Maria Hans Parti där han äger 75 procent av aktierna. Då. Samma sak med champagneflaskan och marsipankonfekten i tax på nedre däck. Uh, och han kan inte bara handla med rederierna som trafikerar Östersjön. Hans bolag ME Group förser både svenska Systembolaget och finska motsvarigheten till Alcos affärer med starkvaror. Sannolikt har alltså även du som läser den här texten ökat hans vinst. Och han har 22 dotterbolag och sju intressebolag och han har haft världens flyt. Så äger han en bra del av Ålandsbanken också. Var det inte, hade inte vi någon trind gammal jävla statsminister som var han, satt inte han i Ålandsbanken innan han hamnade på Swedbank? Och så där, innan han hamnade i en annan bank ja. Jag <laughs> ja, mm. ja, undrar är det. ja Jättekonstigt alltså. Och, och, 22 datorbolag, 7 intressebolag och Wiklöv är, är enda ägare. Via sitt företag kontrollerar en stor del av Åland och därmed till en viss del även dess befolkning. Och, och, ja, han har ju huggit ut någon tennisbana där i, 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 ur graniten. Liksom. Och så där har Björn Borg, Robin Gibb, Bee Gees, spanske tenoren José Carreras Johnny Logan, Cecil Kyrkjeby, Niklas Strömstedt, Robert Wells har spelat tennis där också. Ja... Och, och ja, Nina Fellman skrev 2014 en ja, liten... Ett litet alster då i Nya Ålands tidningen, alltså tidningen Nya Åland. Han finansierar satsningar i staden om man känner för det. Han äger bägge tidningarna. Hennes också då alltså, Matbutikerna vi handlar i, Skeppshandeln till våra färger. Är en av de största skattebetalarna, Han äger bank, äger hotell, driver Östersjöfonden. Var det inte där Göran Persson fick pengar av den där kanske? Det vet jag inte. För att bygga en, jag bygga en synagoga som inte fanns. Det var bara ett problem. De det fann... det, det fanns inga religiösa där av den modellen. Alltså, så... Det så det... inte det... Nej, nej, men det var, typ... ja, det var typ basketplan och sån här... Eller baskethall och sån här. ja <laughs> Det har ju löst sig för det finns religiösa människor på plats så får man mm. skyffla dit och... ja. Är, det möjligt att... Är det ens möjligt att skriva om Anders Wiklöf utan att fundera på hur man lägger orden och vilka konsekvenser det kan bli... föra med sig då om man för förnärma någon med så stor makt? Förmodligen inte är det ärliga svaret. Och, och, ja, jag vet inte. Det, och, och så här håller det på alltså. Och, och Han försöker mutas öppet med kontanter och grejer och hars och sådär. Och, mm. och, och jag vet inte, hur var det med lilla helgonet? Det var en låt va? från Karl Gerhard? Mm. Det var det. Det här är vad jag skulle kalla sinnebilden. Han är väl i paritet eller till och med mer än Jan Emanuel. Det känns som att det, här, det skulle kunna finnas massor med grejer som kommer ikapp och tuggar här. Och sen har han då med den djupa statens godkännande naturligtvis så kanske ja till och med om inte direkt medverkan så i alla fall stilla samtyckande. Mm. Ja är det någon som tror du kan bli Ålands kung utan Wallenbergs i alla fall tysta medgivande. Då har man inte hajat mycket. Nej men det känns ju inte så. Ja, så det... Det, det kan jag hålla med om. Alltså, det, det är väldigt mm. konstigt. Mm. Ja och nu har han betalat då i, i, i år då en och en halv månad har han betalat 183 000 euro i, i, i fart, fortkörningsavgifter. Liksom. Ja men han får ju Jan Manuel framstå som rätt soft. Liksom. Vad har han fortfarande kvar sitt körkort? Ja det vet inte jag alltså. Ja. Och, och, någon som torskar över två miljoner i, i, i fortkörningsböter på vad sa är. du? Är en och en halv månad? Han kunde ju bara starta en taxifirma. eller kan åka taxi. Nej, jag vet inte. Konstigt alltså. Mm. Ja. Men det är klart. svenska kungen har ju ja Det är kanske ålandskungen har med. Det ju fan, du vet det fan alltså, hur det där funkar. Mm. Mm. Nej, han verkar ju liksom... Jättespeciellt alltså. Kan det vara så att Åland har en historisk betydelse? Som kanske grundas med den här Eriksson, inte Leif Eriksson utan den här andra redaren där, han med stålbarkarna där. Mm. Alltså Åland ligger ju där det ligger och tror att den geografiska placeringen har varit utan betydelse för svensk historia. Nej. Det kan man nog inte tro. Nej. Nej. Ja, men så står det ju om hans hundar och, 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 och olika såna här excesser, extravaganser. Alltså. Men han ser ju ganska relativt sådär normal ut sådär ändå. För om man så säga, eh, ja Jan Emanuel, han ser ju ut som karikatyrbilden av en biker. Visst. Ja. Det, är det kanske han vet eller kanske han inte ens ville det från början. Utan... Det fick han liksom mer på köpet kanske. Jag vet inte. Nej, det är inte lätt att veta. Nej, men det vet man ju inte. Ja. Och, och ja, jag vet inte. Det, det här är ju liksom en... Eh, ja, fick han han Anders Wiklund tre kuvert. Två brev från Bill Clinton. Vi får inte läsa dem. Bara se signaturen. Bill. Ja. Det tredje kuvertet är märkt Ålandsbanken som sagt. Ja. Inuti ligger en tjock 200-eurosedlar. Ja. Oh. Den åker fram varje gång jag köper något. Jag har ingen kreditkort. Jag betalar cash. Hur mycket har du där? Det får du gissa det till. Ja. Oh. Verkar lite udda det här. Tycker du inte det? Mm. Och... Ja. Oh, oh. oh. Det kanske är meningen. då, fan, det där sådär skulle man ha det. Ska svenska befolkningen tycka. Mm. Det är inte omöjligt. Mm. Det är nog mycket möjligt att det är många som läser. Jag tror inte det är så många som läser en sån här gör de som artikel. Men mm. om han gör det, det är säkert många som önskar att de oss oh, skulle jag vilja ha. Det. Mm. Ett kuvert med 200-euro sedlar. Mm. Brev från Bill Kilton. Mm. Men tänk om, var... om det visar sig att han har, låt oss liksom, säga en, han har inga barn och såna grejer. Det är så, va? Ja. Mm. ja. Vad oväntat. Mm. Ja, och, och han har massor med tavlor och såna här grejer. Och, och Peter Dahls Stolta stad med Bellmansfiguren Fader movits i fören på en eka och sen med en flaska i fast grepp och hatten kastad i luften tätt flankerad av Ulla för vidare färd mot Djurgården. När Göran Persson kom, den gamla statsministern som jag är kompis med, säger han då här. Då, då. Åh fan, är det där den där hänger då? Hade Göran utbrustit då. Ja... Jag vet inte ja. Kulturell Göran. Ja precis alltså. När kompisen, hans kompis och Bill Clinton kom och hälsade på mig på mitt födelsedagskalas och sa Secret Service. Han besöker aldrig ett hem. Sen ringde de och frågade, skulle han eventuellt kunna få komma i Ankarsudden är det det hans hem då. Ja, då svarar jag visst fan får killen komma. Ja. Ja. <laughs> ja. Om <sister> man tycker han storstollen är något i hästväg så verkar ju det <hör> <hör> Ja. Det, det, det verkar vara många helgon som ska offras på den falska solidaritetens altare. inte mer emot. Nej. Jag ska försöka låta bli att flina. <laughs> ja det kanske man ska. Jag vet inte. Mm. Faktiskt. Ja. Och... Uh. Uh. mm. <laughs> så avslutningen är lite konstig så här. Uh. Före vårt avsked plockar Anders Wiklund upp sitt kuvert i innerfickan. Han bläddrar fram två 200-dollarsedlar lägger de framför oss och säger att det var sin julklapp. Vi förklarar att vi inte kan ta emot pengar. Vårt journalistiska oberoende kan ifrågasättas då. Så ni blir beroende om jag ger er en gåva. Det är ju löjligt. Håll käften nu. Ni får väl riva sönder dem eller ge dem till era barn. Ta inte illa upp men om vi tar, ut, tar emot det här skulle vi kunna bli avskedade. Ni skämtar med mig. Så, så ni menar att jag försöker muta er? Det skulle kunna uppfattas så. Jag ska ringa ägaren. Det är hemskt synd att man inte får ge er, av, ge er en gåva. Man borde köpa den här jävla tidningen så det blir någon ändring på det här. <laughs> ja, det, det var en, <laughs> en <omslutning>. <laughs> <laughs> Det var det ju faktiskt. Jag vet inte. <laughs> ja, jag kommer att tänka på Torekull med en gång. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, nej, men det var ju en schysst avslutning. Ja, eller hur. Ja, nu ska hela Sverige inte Nu ska hela Sverige veta vem det där är alltså. Ja, ja, helt uppenbart. Ja Alltså, det är diskussioner då, i olika forum och sånt här om varför det är liksom, det, man måste tänka mycket på det här med vaxet och såna där grejer. Och, och På hela taget så, så... Man får väl tänka så här kanske då, då. Om man nu säger att man pratar om det här inbördeskriget som ett worst case scenario. Men det kan aldrig bli ett inbördeskrig på det sättet. Det kan bli ett fritt krig där alla krigar mot alla. Men det kommer förr eller senare bli så att de, folk i de här i ligorna då blir tillräckligt många och gaddar ihop sig och, och kan då, och då har de säkert rekryterat, rekryterat några som är mera eh, så att säga, tankemässigt utrustade när det gäller att föra då strid i, ja, på regional strategisk nivå. Alltså. Och De här parterna kommer naturligtvis tillskansa sig strategiska medel och då är det extremt viktigt att det inte finns några sådana strategiska medel att tillgå, till exempel då eh, typ som Archer-haubitsar eller ja, Haubits 77 och sådana här saker som man kan rulla runt. Av och, ja. Det är inte så svårt att ta befälet över en ja, småstad. Om och, och man har ett par sådana där pjäser och, och, och tillräckligt med eh, gubbar som kan le leda indirekt eld och hantera pjäserna. Alltså. Och, och i dagens läge så ska jag säga när skjutelementen då eller det man ger då i riktning, och avstånd och, och såna här grejer och, eller en uppsättning. Då. Och det, det här är ju liksom eh, automatiserat på ett helt annat sätt än vad det har varit tidigare nu. och, och De kan ju styra granaterna själva så att säga och, och man kan lägga dem med, med målbelysning som laser och sådana här grejer och peka på det man vill ha bortsmält. Så där. Och det är ingen som ser det på något sätt så det där är, det blir en helt annan dimension på det här. Men sen kommer det ytterligare en dimension i det här. Det är det att de här knäckarna, då eller eller vad vi ska kalla dem för då. Om vi nu säger att i det, det reguljära enheter, det är helt osannolikt att det skulle kunna uppstå något inbördeskrig. Alltså. Utan det får ju vara att hela skiten kollapsar och sen växer de här fram organiskt då. Men att de där inte försöker, skulle eller skulle försöka tillskansa sig medel eller, eller, eller verktyg alltså, för att vinna. Det, det går ju bort alltså. Och då kan ja, det går man... bort. Det går bort. Ja. Mm. Och, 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 och se åt vilket håll det blåser och såna här grejer, det klarar de av. Alltså. Mm. Så där, ja. och, och det i sin tur innebär ju liksom att de kommer ju omedelbart börja pyssla med ja, kemisk och bakteriologisk krigföring. Mm. Exempel, är ju dessutom mm, otaliga. Det ja, sägs ja. ju det var inbördeskrig i Syrien. Men det sägs ju att det är den officiella historien. Ja, han använde kemiska vapen där. Ja. Men då sade han Hussein. Nu ja. var det ingen inbördeskrig för det var Iran i dag. men ja det, kom igen nu. Ja. Och om man att <laughs> vilka stridande parter det är, det någon av två stridande parter som skulle tacka nej till ett vapen som kan ge dem överhanden. Det tror jag inte. Nej. nej det är inte det det går ut på. Nej. Och, och då kan man ju säga så här att, Om man jämför då effekterna av en covid-injektion med effekterna av saringas. Mhm. Ja, då får man ju räkna mm. ut vad som kan vara bäst på kort och lång sikt. Det är möjligt att man blir jävligt sjuk av det här men det vet vi inte än Och det, borde, det måste prövas rättsligt innan vi kan mm. egentligen uttala oss om vad det där är för någonting. Ja, men en sak är säker. Och det kommer att gå den vägen ja, också. Ja, så och... Det är därför det är liksom inte är större idé att och, och grotta men, ner men det Eftersom det här andra moment eller andra möjliga scenariet ändå står till buds på något vis i det här. Jag menar det är väl ingen snack om att Ukraina har varit här och utbildat sig. Det är ingen nej, snack är. om att det finns pansarskyttefordon här som de klarar av att hantera. Det är liksom ingen diskussion. Det har till och med stått i media. Ja. Även om det inte allt som mm. stod där är sant så... Mm. Och att de där lökarna inte lyckas, skulle ruska, lyckas ruska fram de typer av substanser och de anordningar som behövs för att bibringa de här till den man tycker illa om, det kan ni ju bara glömma. Säkert ja. mm. Mm. Någon har väl begått alla de här grejerna, vilka är det då tror mm -hmm. Ja Vilka är det som har gjort det här tror mm. Och att de skulle kunna göra det här, ja det är väl inte så... Ja. Nej Faktiskt. det är samma naturlaga som händer mm. här så. Ja. Det, det är liksom bara som det är. Mm. Och... Ja, det ser ut som att man tänker Ferrari är den befolkningsmässiga domstolen storligen nu alltså. Och som de höll på igår i senaternas Ted Cruz och Lindsey Graham och det här som mm. Conny hade tittat på också. Ja, tolv edsvurna män är klara som jurymedlemmar i den historiska brottmålsrättegången mot expresident Donald Trump. Och det är 57 stycken där Mm, de har tagit ut 95 tror jag. Och mm. ja. Och, och två av de här fick inte vara med tror jag. Sådär. Och, ja. Men det verkar vara, vara 57 stycken som är handplockade för att se till att det blir fel resultat på dom, domen. Alltså. Ja. Eller rätt i det är ja, ja, precis, alltså. ja, ja, exakt. Alltså. Mm. Ja. Ja. Ja det är nog det, det Ja det tror jag alltså. Ja. Ja. Och åtalet är på 34 punkter och rör bokföringsbrott och Trump misstänks för bland annat för att ha beordrat utbetalningar till en porrskådespelare för att denna skulle hålla tyst om en relation med honom. Men bokfört detta som juridiska kostnader. Då är, är ju, så att säga, Antingen är det ju då nära Cohen då, Michael Cohen, så, som har gjort det här. Och så, dessutom så säger ju hon Stormy Daniels, som Conny påpekade senast, vad tror jag det var, att mm, eh, de, har, de har aldrig gängat, liksom, så det, det, det finns ja. inte på en karta. Men däremot har ju då gifte Michael Cohen gänget Stormy Daniels och, och ja, Donald mm. Trump kanske har lånat honom. ja en, en slant i, eller så, eller gett, betalat en slant? För... Ja lånade eller betalat för ja. advokatarbete. Fan ja, han, för. Och, ja, han har gjort advokatarbetet i det här. Mm. Mm. Det är liksom inte mycket att be för. Naha, nej jag vi mm. väldigt förvånad om inte Trump på fötterna i det här. Mm. <laughs> mm. Ja, han är så billig och korkad så han gängar på några och, och, och enkla det. Ja, mm. ja. Så är det... Ja, det där är ju liksom vad det är nu. Ja, det är helt klart. Ja, och, ja, ja, och, och den här robotattacken då i, mot Isfahan där, jag vet inte, det, det har vi väl berört i så stor omfattning som man, man tycker, kan tycka det är. Ja, ja. det där tog tog du ju ganska omgående. Så. Ja. Mm. Och, och ärkefinerna i Israel har som regel bedrivit väpnad konflikt via ombud som i Libanon och Hamas i Gaza. Och, och ja, jag vet inte. De där ombuden ja. Mm. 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 Ja, i, i alla fall då på Israels sida, Mossad där så höll säga. Men det är då Hamas. Ja, det är ju vad det är. Sådär. Ja, det är ju vad det är Ja, och Iran har nog som sagt S-400 där. Det, ja. det har de med all säkerhet, ja. Kanske mm. till och med S-500. Ja. Precis som alla andra länder, det var vi också inne på onsdag. onsdags. Där, Iran har, har de varit utsatta för djupa staten länge, ja, det har de. Ja. Och jag menar, ja, jag, jag, ingen har, men det har nog rensats ganska kraftigt där. Det kan väl bli som i Ryssland. Ja, det men som det är, samtidigt, det samtidigt nu, som man liksom bara rensar så mycket så inte, det inte blir alldeles uppenbart vad som håller på att ske. Naja, det, går inte att rensa. Ja, det här måste ju liksom kunna spelas vidare. Mm. Mm, det är just det. Det oh, måste hållas igång. Ja. Mm. Till sitt oundvikliga slut. Jaha, och nu ska det bli suicidskydd på Sundsvallsbron. Vad ska mm. jag säga om det då? Det kan tänkas behövas. Så... Det beror ju på att illusionerna måste krossas. Mm. Den falska solidaritetens altare måste exponeras. Det måste lyftas fram. Vad är det vi har haft för system här egentligen? Vad är det de här gör? Är det bara tillfälligheter det blir så här med Kim Batra? Är det otur vad är det? eller vad är det för någonting? Vad är, vad är det för system som ni tyst accepterar genom att inte mm. motverkar det motsatsen och då menar jag naturligtvis inte folk som lyssnar här men det, mm. Det, mm. folk är det stort. Och, och det mentala lidandet oh. är ju det stora här alltså. Ja, ja, ja. ja men vi, det är ju många år sedan vi kom in på den tanken om att någonting som ligger i farans riktning för det här landet, för det här befolkningen. Ja, precis. Det är väl massdepression. Mm. Men... Och det är inte så svårt att förstå om det nu är så jävla materiellt inriktat och så bara skiter sig allting guld och uh. lite sand bokstavligen. Uh. Ja, men då kan det bli deppigt. Mm. Så vi får la se. Mm. Vi får se. Ja. Och eh, ja. Trafikverket har börjat med det där då. Ja. Mm. ja, ska vara klar till hösten då så vi kan ha räkna med en het sommar kanske. Det kan ju bli så. kan ju bli så kan alltså. Ja. Och Natos generalsekreterare säger att välja mellan att hjälpa Ukraina och ja, den egna beväpningen. Ja, då måste alliansmedlemmarna faktiskt välja Ukraina. Mm. Ja, vad han säger ju att nu, nu ska alla nationalstater i alliansen här montera ner sitt eget försvar och skicka till Ukraina. Det är vad han säger. Mm. Och, och, och om vi säger så här då? Att det inte ska uppstå miliser med strategisk förmåga. Mm. En, en, en bra förutsättning för det är att det inte finns alltså vapensystem, vapen, med, med vapensystem med strategisk förmåga i den mm. meningen. Alltså. Det ska inte vara en massa indirekt eld och sånt här. Alltså. Och, och man kan skjuta ja, verkans eld över en yta som är liksom kilometerstor i kvadrat. Då. Det, det är liksom ingen höjda om man säger som så. Och vi har ju påpekat med en, en gång hela hela Ukraina-operationen är världens största avväpningsinsats mm. någonsin. Ja. Och den fortsätter. Ja. Och Det är bra, det är ja. bra ja. Jag kan inte begripa att folk gnäller över att det aldrig har funnits att vinna mm. lite ammunition i världen. Det är fan toppen eller? Ja. Och sen kommer han som vet hur man spelar för att vinna. Han ser ännu rufsigare ut i huvudet. Ja, han brukar vara och, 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 sen, med i vanliga men här måste han ha kommit direkt. Och, och sen har han fullt i snus på tänderna ser det ut som. Också. Han verkligen gör allt vad han kan för att se så sjaskig och rufflig och bufflig ut det bara går. Alltså. Ja. Ja, det jättekonstigt alltså. Och det är en katastrof för väst. Och, och det blir slut på äh, västerländsk hegemoni om man inte ja. liksom, äh, hjälper Ukraina nu. Alltså. Han verkligen... Mm. ja. Inskär... Och det är på, du skyller på. Ja, ingen annan. Nej, nej, nej. Det är bara långa langa över vapnen, alltså. Mm. Den, här avmi... <laughs> den här avmilitariseringen den går rätt hyfsat alltså. Ja, ja, det nej, jag. alltså. ja, Och han vet ju hur man spelar för att vinna så det, ja. det är ju så gammalt. Ja. Ove Norberg drar till med att gömma positiva budskap i negativ retorik. Vem ska klaga? Ja, det kan mm. man fan fråga sig alltså. Ja, Ja. Det gäller att veta hur man uttrycker sig. Man ja, inne. faktiskt. Uh, mm -hmm. Det är det. Ja. Och han har ju helt rätt i det, det han säger. Ja. Vinner vi Ryssland i Ukraina så är det slut med den här västregionominin som vi har haft nu. Hyfsat jävla åt helvete för länge. Ja, ja. ja. Det är hundratals år. Ja det räcker ju inte alltså. Det här med bergsfriden alltså. det går ju... Jo, men jag menar just den här västalliansen. Ja. Ja. Alltså, det, det är ju och, samma röda tråd genom hela ja. mänskligheten. Men och, om man tänker så det. här om bergsfriden och, och bergsfogdarna de här ja, kunde mm. ta folk för löst driveri och sätta in dem på livstid och jobba i gruvorna. Ja. Mm. Och, och, och nej, De fick till och med lön där men de fick visserligen inte lämna gruvan och, så, och använda mm. lön. Men, men, men och, och, fann, skulle de lyckas med det konststycket så ja, det fanns ju alltid handelstvånget. Mm. Ja. Mm. Och, och då är vi i alla fall tillbaka på 1300-talet. Liksom. Ja. och jag tycker det, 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 är ju helt fantastiskt. det tyckte jag var det bästa, roligaste med allt det. det var alltså asylrätt. Ja. 1300-talets asylrätt är inte riktigt samma som 1900 och 2000-talet. Ja, det vet vi ju inte hur mycket av det där skit som finns kvar i, i de lagtexterna heller. Det... Nej, för, för samtidigt det påminner det mycket om varandra också. Ja, det är slavarbete liksom. Buss billig arbetskraft. Skapa migrationsdrömmar, skicka dem hit och dit. Det är ju nästan komiskt. Och Hela den här konspirationen den bygger ju på den förutsättningen som kan sägas utgöra av Axel Oxenstierna, riksföreskrivaren. Som nog kände till de där men Förmodligen, alltså. Troligtvis. Det var kanske han... han var nog Rätt så intresserad av dem. I Norrland har han varit i Indien säga. sa han i alla fall så han kan ju ha haft en aning om det här. Ja, det skulle kunna tyda möjligt. på det faktiskt. Mm. Mm. Men det kan ju vara fel förstås. Ja man ska inte mm. vara för snabb med att dra slutsatser. Så nej, man nej. Massa saker. Mm. Och jag vet inte mm. det där med biståndet i Ukraina. Jag vet inte nu verkar det ju vara sånt kaos där med, med senaten så jag vet inte om de här biståndsfrågorna riktigt det verkar inte finnas något befolkningsmässigt stöd för det här i huvud taget. Alltså. Nej, det gör det äh... faktiskt inte. Det verkar väldigt... Ja. väldigt... Opinionen verkar vara den ni verkar vara där borta. Alltså. Ja. Vi ser se hur länge talmannen sitter i får. Då? Nu har jag alltså, det höjs ju kritiska röster mot honom. Ja. Får man se. Får man se. ja det är ju lite udda det här på mm. hela taget. Faktiskt. Ja. Till och med det där klippet du delade igår från senaten, det stod ju till och med i rubriken att det här, alltså, det här har aldrig hänt förut. Nej, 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 nej precis. Det har aldrig hänt förut. Mm. Men det är, är sådana tider alltså. Ja, ja. Det är första gången mm. vi blir störda av en epatraktor på ett mys. Liksom. <laughs> ja, det var den första gången han har fått den. en. <laughs> Uh, yeah. <laughs> ja, ja. ja, det där är ju lite udda, det får man säga faktiskt. Ja, och är det är konstigt, idag agerade det, igår var det då alltså, enligt en rysk statsvetare som hette Vladimir Kornilov, han säger så här, idag agerar Joe Biden som krönikör för Wall Street Journal och publicerar där en artikel där han uppmanar kongressen att allokera pengar till Ukraina och Israel. Det är karaktäristiskt att denna blivande författares anteckning dök upp på sidan 15 och på sidan 7 i samma nummer publicerar han en stor artikel om att Ukrainernas förhoppningar om att stoppa Ryssland smälter inför våra ögon. Frågan är varför investera i ett notoriskt hopplöst fall? Ja, det kan man ju säga alltså. Mm. Ja. ja, alltså när Wall Street Journal får publicera en artikel på sina 7 som sedan motsäger den på mm. sina 15, men då är det ju så. Jag vet inte vad man... Nej, faktiskt. Jag och och Baselkommitténs ordförande nu mm. Pablo Hernandez det tycker att bankerna måste implementera de här senaste kapitalkrav. Mm, kapital, kap, kap, Kapitalpotskraven. Mm, det, det, bara går. Bara går. Och, och, det innebär ju då rent funktionsmässigt då, att man ta, ska ta sin tillflykt till alla allra säkraste som finns i, i de, det land eller de länder där man verkar. Och det är ju mest alltså seniora kapitalet. Statsobligationer, för länder kan inte gå i kurs. Ja, Men, det skillnader. blir inte finare än så i det systemet. Nej, alltså. nej, nej. Det är, är regnbågens slut. Det ja, då, man kan ju säga så här rent krast och rent praktiskt då, funktionsmässigt. Så kan man säga så här att ja, det enda som återstår då är ju liksom, ja då blir ju då staten länder av last resort och det innebär att staten måste ta hand om alla bankernas tillgångar och blir bankernas ägare utan tillgångar kort sagt. Och vad, sen om staten skriver av de här skulderna, det är ju en helt annan femma. Liksom. Men, men då mm. behöver man inte kursa skiten i alla fall. Så långt kan man vara säker på att det kan gå i alla fall nu. Och, mm. och när det börjar komma sånt här alltså. För problemet är alltså den här uh, ackumulerade räntekostnaden. Som, som så att säga växer på eget bevåg numera helt enkelt. Mm. Ja, ja, det var ja. länge sedan när man var ja, militärchef dö, död i eh, helikopterkrasch. Mm. Krash. Ja. Mm. ja, otur. Ja, jag vet inte. Mm. Nej, det gör ju inte jag heller. Men man säger så när sådana människor dör i sådana här tider på sådana mm. sätt så då gör de ju det. det man de... kan ju notera det i alla fall. Ja. Och så kan man ju slå ja. upp Kenya och så kan man slå Kenya Eriksson. Kan man göra. Och så kan man kolla om de har en underrättstjänst. Faktiskt. Kan man också göra. Mm. Mm -mm. Och så kan man läsa historiken för senaste årtiondet kanske eller två. Det är inte helt fel. Nej. Och, eller också kan och för... man, annars kan man göra så här också. Då kan man skriva så här. eriksson Nigeria history. Då kan man kunna skriva på tre ord sådär. där. Nigeria men... ja, och Kenya är ju för så här, ja, okay, då. Det går med Nigeria också. Ja. Det går med precis vilket jävla land som helst i vilken världsdel som helst. Ja, det är ju det. Alltså. Man vet om inte går på vilken planet som helst också snart. Ja, men typ. Ja. Och här, sen kommer vi in på komiken här, alltså den intellektuella Och... och... Börshusets yttervägg har rasat, flera av oss väntas. Och, och, ja, Ytterväggen har rasat och, och vi har gjort allt vi har kunnat. Det finns ingen regelbok för det här. Det är en är, den är 400 år gammal Ja jag vet inte, byggnad. En gammal byggnad, det är inte som ett byggnadsverk. Där, men, konstruktion. Ja, jag vet inte, en konstruktion på något vis, alltså. som en börsplats liksom. Mm. Nu är ju inte Nasdaq 400 år knappt 40 år gammal. Eller så. Kanske 40 år. Men det, det beror ju enbart på tekniken. Ja. Mm. Ja. Så. Och, och, och väggarna tros ha rasat därför de är utsatta för extrem hetta och sen extrem kyla. Marknaden är överhett och sen kyls den ner snabbt under släktningsarbetet. alltså Det är konstiga liknelser det här hela tiden. I, inga personer saknas efter raset. Eh, den bärande strukturen är fortfarande intakt. Ja, för trots allt så är det ju så att det funkar fortfarande. Och meningen ja, är ju det inte att, att det, ska, det ska inte bli någon jävla kaos här alltså. Nej, vi ska inte äh. ha något tvärstopp så där liksom, så det äh. blir kaos och råd. Ja, det här med två där samtidigt som Doda är i New York alltså, Det är väldigt märkligt och speciellt alltså. Det verkar precis som att telekominfrastrukturen har någon form av betydelse för börsverksamheten? Ja, det verkar så. Det verkar som IMF var någonting på spåren 1972 när de sa att telekominfrastrukturen, det är liknande med det centrala nervsystemet för en nation. Ja, alltså. men det kan ju ja, vara så. Det kan ju vara så. Ja. Det har nog inte blivit mindre så sen dess i så fall. Skjuter elnätsavgifterna skjuter i höjden därför ökar priserna. Och, och, ja, hur kommer det där så egentligen? Är, är det liksom, de, hur blir kostnaderna för de här eh, elnätsavgifterna? Hur liksom uppstår de egentligen? Är det liksom en transmissionsavgift? Det är som tull kanske? En slags tull kan man ju säga. <riset> det kan man absolut. Men det kan man på. nästan säga. Då. Ja. Ja. Men det är svårt att säga för det sker ju i någon konstig jävla säck av något slag. Ja, som ingen vet ja. riktigt hur det ser ut <laughs> att den är Det enda de vet är att det, det, det går att tjäna pengar där, Men det går att förlora ja. pengar. Ja, Säckten är full i påsar i alla fall. Det har vi hört. Ja, så är det. Så är det. Ja. Och så är det ganska dyrt på Ja. Ja, precis. Det är lite dyrare än <laughs> man skulle kunna tänka sig. <laughs> det är dyrare än produktionen. Sve svenska ABBA, Conny, alltså, har blivit en del av det amerikanska kulturarvet. Albumet The Arrival från, från 70-talet. Ja, Precis. Det alltså, har valts in i USAs National Recording Registry. Stort grattis från Aftonbladet. Alltså. Ja, ja, stort grattis som ja. Absolut. Ja, precis. Det dessutom, vill jag skulle dessutom vilja säga att svenska ABBA är en del av, den av det globala kulturarvet. Men det kan man säga. Det kan mm. man fanimej göra. Ja. Och det är, ju, det är ju väldigt bra gjort av ett litet land mm. uppe i norr. Eh. Ja, eller, eller så är det inte så bra gjort. Nej, Nej. det kanske det inte är. Ja, ABBA kanske inte skapat som vi tror heller i ett garage. Nej, nej det kan ju vara så. Men de hade ju en skrivarstuga i, i skärgården eller var den nu låg i alla fall. Något med ABBA är det ju i alla fall säkert och ingen slump att de dyker upp precis nu igen efter alla år. Ja, nej. konstigt. det, det här. Ja. Och Jimmy Carter där. Mm, president 77 till 81. Det var han mottog Nobels fredspris 2002 för lång och trogen tjänst. Då då. Ja, det var alla med mellanöstern jag fick. Uh -huh. Det var inte han som fixade uh -huh. kom David-mötena. Ja, det kanske det var. Oh, ja, jordnötskusten. Uh -huh. uh -huh. Ja, Nixon ja. Det var det, ja, det är Drug Enforcement Agency. Uh -huh. mm. Ja, det blev för att se till att de olika underrättelsetjänsternas kriminalitet Ja, skulle upphöra då så tillsatte han det där. Då blev det en koordinationsmyndighet istället för att koordinera narkotikasmugglingen. Då blev det mycket sämre. Och så blev det Watergate också. Ja, ja just det. Ja och sen kom han, Gerald Ford där och medlem av Republikanska partiet och republikansk gruppledare 63 till 73. Han är den enda amerikanska president som aldrig blivit vald vare sig till president eller vicepresident direkt av folket. Och den första vicepresidenten vald av båda kamrarna i kongressen efter att eh, Spiro Agnew avgått som vicepresident efter mutbrott. också. Kan det där ha varit riggat? Inte helt omöjligt. Eh? Äh. Kan det ha varit något annat? Kan det ha varit origgat? <går> ja, det kan man ju fråga sig. Mm -hmm. Jag är inte riktigt säker på det. Även den sak, men... Eh... Ja. Du har dina aningar? Ja? ja lite grann. Lite funderingar? Alltså. Ja jag har funderat lite på det där. Jag blir inte riktigt... Uh... Ja... Konstigt mm. alltså. Hur har det gått till det här? Allt. Ja... Mm. Det verkar vara liksom ett genomgående tema hela tiden. Det finns vissa företagsintressen. Det finns händelser som de här företagsintressena är kopplade till. De har gynnats av... Olita, olika utvecklingsförlopp som har grundats av olika händelser. Det är ju konstigt alltså. Det kallas för tur. Det kallas för tur ja. ja. Och tur är ju inte sällan omständigheterna kommer till förberedelsen. Men ja det kan väl vara så faktiskt. Mm. det ja. kan. Man. Ja. Konstigt. Sen var det ju som sagt det var en jävla rörare det där med, med... Med Schumer och, och det här med Mallorcas impeachment som, som liksom bara förkastades. Ja. Nästan så man tror det är det med för våran jävla råda. Oh, ja, nej, nej, nej. Det ja, med till, till slut sitter man tror att allt oh. är en konspiration liksom. <laughs> ja, och, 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 och man kollar på Jennifer Granholm där var ju farten här också. Och... Ja, hon gjorde inte så bra ifrån sig tycker jag. Nej, det där gick ju dåligt alltså. Ja, det tycker jag allt. Hon verkar ju vara värsta mutkolven av allihopa. Hon satt ju som ordförande i ett anti där också för säkerhets skull. För säkerhets skull, tror jag. Ja, ja. <laughs> <Exakt>. <laughs> det är lite som Kindberg Batra nästan va? Åh, på sätt och vis. Det är ju samma skrot och kon allt det Vad ska man säga? Det verkar precis som helgonen ska kläs klä av ordentligt. Nu. Mm. Och sen förstår du kommer Kalmar Nyckel på bild. Mm. Den som körde svenska till New Sweden för att mm. bygga en koloni. Ja precis. Och, och Hon för både svensk och, och, och finsk flagg och en stor jävla amerikansk bak då. Mm. Och, och även... Eh, det är den holländska flaggan Vilken? Den som... Ja, där ja. Precis. Ah, ja, På mesanmasten. Meso... Mesan... Ah. Ja, det är Hollands. Ja. Mm. Mm. Holländarna förresten. var det någon som tog över det sen liksom efter lite bråk och så där. Nu tog de ja. över i Sverige <laughs> Ja, precis. Det verkar de vara kompisar alldeles. ja och falukorvsfestivalen rullar vidare och minsann om inte partikulissernas tid börjar närma sig sitt slut där när hela kodegrupper då, nu ångrar de sig visserligen i natt då, men i alla fall. Okej. Okay. Ja. <laughs> ja. men visst, vet du, Väljarna bara, ja, bra, de är seriösa i alla fall liksom. Ja, oh, absolut. Ja. Jävla ja, vindflöja, ja. men seriösa vindflöja. Ja, ja, precis alltså. <laughs> ja. ja. Åh, nej, jag vet inte. Så, vi vill få återkomma till det där med Folklistan. Ja. Det där är ju sjösatt om en anledning. Ja, jag undrar om inte Sara åker på någon tråkighet i det här. Alltså det, jag börjar känna att det ligger i... Den där första bilden på någon som står och håller i falukorven och ser lysten ut. Alltså. Den bådar inte gott. Alltså. Det gör den inte. Det kan, tänkas, man kanske det, kan, det, det kan tänkas komma mer på det temat. om man säger som så. säger alltså. ja, det, det är i vart fall inte omöjligt, det vet jag bestämt. Så. Mm. Jag vet att du vet Ja, så är det alltså. Och, och, nu visar det sig att franska åklagare då anser att villan i kusten Anglet i sydvästra Frankrike konfiskerades i december 23 som en del av en utredning av penningtvätt. Och, och Villan kallas Susanna och det är ett palatsliknande byggande i art déco-stil. Och Den tillhör då Putins förra fru alltså. Jättekonstigt. Mm. Men ändå rätt praktiskt för vi vidkommande skulle jag säga. Ja, absolut så. Ja. Ja. Svinhugg och igen kan man bara säga. Och, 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 och ja, renoveras... Tar du den rätt, så ger du den köptes rätt. för 63 och, och renoverades 103 miljoner då, totalt. Med mm. renovering och inköp, då. Och inköp och då. kan man säga så här, Jag är helt övertygad om att det finns privategendom i Ryssland för betydligt större belopp än så. De ägs det. av utländska intressen. Samma här. Ja. Jag är också ja. helt övertygad. det köpte de bra pengar för dåliga igen. Mm. Mm. Det bör bli en, en varna för dem. Ja, precis. Det ser ut som om de har satt det i system. Alltså. Mm. Ja. Sen kommer den värsta av alla. På väldigt länge. När man syr ihop allting och ingen kan missa vad det här är för någonting. Och det handlar om och det, att den beryktade tankesmedjan i SV varnar för rysk seger om USA-stöd uteblir. Och nu är det alltså bortom löjeväckande uppenbart för en minnesgode Hint Victoria Nuland, skriver jag. Så här, men det där gick inte så bra ändå så jag fick fylla i lite i kommentarerna då, då släppte det. Och ISV varnar, alltså den här kända tankesmedjan, varna för rysk seger om USAs stöd blir Ukraina kommer inte kunna hålla den nuvarande frontlinjen mot ryssarna om inte USA snabbt återupprättar sitt militära stöd till landet, skriver den amerikanska tankesmedjan ISV i en ny rapport enligt The Hill. Tankesmedjan varnar för att Ryssland håller på att få övertag på slagfältet. Enligt ISV kan USA enbart USA bistår Ukraina med de luftvärnsvapen och artillerigranater som är nödvändiga för att kunna försvara sig mot Ryssland. Och kineserna har ju stängt det här med bomullskrutet och Ortis har inte fått igång produktionen än riktigt på det där och så vidare. Mm -hmm. Och här isv forskaren Fredrik Hagen skriver att Ryssland sedan början av året har lyckats erövra ett område lika stort som den amerikanska staden Detroit. Och Han varnar för att ytterligare förseningar eller stopp av amerikanskt stöd i slutändan kommer att leda till en rysk seger. Och, och det verkar ju jättekonstigt alltså. Det där kan man nästan skita i. Då kan man, man kan se vad det här är för någonting direkt sådär. Och den här, jag skrev om Newland, där det är hon Fuck EU alltså. Ja. Mm. Kommer in i det här. Och varför då? Därför hon är gift med någon som heter Robert Kegan. En kompis till Anders Åslund och Carl Bildt. Så ja, är det. det är hon som var med och anstiftade Majdanrevolutionen. Hon har just avgått nu. och Det, det, som sagt, det tog tio år, här ganska precis. Alltså. Och här då som föreslogs i samband med, med den här diskussionen som spelades in med Jeffrey Pyatt. Så, så, så säger då Victoria Nuland och fuck EU, helt enkelt. Mm. Mm. Och, och så vidare. Och så dyker han att Jatz är vår man då. Och, och Jatz då han eh, när han hade varit var klar där då så, så då föreslog han en efterträdare som, som var svensk. Carl Bildt föreslog han som sin efterträdare. Så var ja. det. Ja. Det är ju lite lattjo kanske. <laughs> ja, och det är som ja. är lattjo är att man kan mm. redovisa den tidigare. Ja. Mm. För, för den är ju vad det är nu alltså. Och, och, ja. Så i det här avseendet tycks det alltid vara, all, alltså ha varit bättre för då. Tycker k Göteborgsvis. Ja, det, det är liksom lite speciellt alltså. Ja, det kan man säga alltså. Nu är hela kedjan vecklad tio år tillbaka. Hur gick det till? Vilka var det som låg bakom? Och så vidare alltså. ja det är, ja, Christian Mår Mårtensson tycker så här. Ka tack för det där var en fin påminnelse om att det tar cirka en sekund att få svar på vem det är som uttalar sig. Ja, och, och i, en, i en dusch. Duché. Eh, ja, så det är inte bara Dals som... Nej, det är ju inte bara Dals som... Nej, Nej. det är ju inte det. Nej. Ja, vad ska man säga? Man kan säga ut i palats som byggt av Tessin satt som en påve, herr Torsten notin. Wallenbergs umgicks han, umgick han med och vår kung ringde till Torsten och kronan blev tung. Men vår regering trivs ej med före detta överståten. Men den han säger, har man tagit notin i båten, ja då får man ro i land. Det är såklart, han börjar ju dock som socialdemokrat. Ja, Sen blir han mm. med hovet och med hajben i timen vänskapen kröntes logiskt nog med Serafimen. Per Albin i sin röda himmel var det med det lilla helgonet. Uh, helgonen, den falska solidaritetens altare. Mm. Det svenska folket är dömt och eller upptäckt, att svenska offrat som offrats på den falska solidaritetens altare, skrev Torsten Notin själv. Och i och för sig... 1955. Försälj, uh, det var inte igår. Nej. Sitter du ihop? Kinberg Batna? Ja. Landshövding? Mm. mm. Samma sak som överståthållare alltså. Mm. Mm. Ja. hon har hon på med nya XSer här med när det gäller det. Nu är, ja, är det, rym rymd det, det rymdstyrelsen hon sitter i också. Mm. Ja. Gymden. Ja, jag vet inte Conny. Det här är inte klokt. Nej det här är inte klokt. Nej. Och det här är ju ändå bara början och upptakten till någonting som kommer visa sig vara helt vansinnigt. Ja. Och det enda som är mer vansinnigt är att folk inte reagerar mer ja. på det. Ian har, har återigen, han är minnesgoden här här. Lite franskt nästan minnesgod. Mm. Så rutten, eh, rutten demokrati, ja det kan man faktiskt tänka sig det här. Vad, vad, undra om anledning till tillkomsten alltså på den utredningen. För normalt sett är det väl ändå, det är väl ändå Säpo som sitter på avlyssning. Så de måste väl ändå sitta med mer direkt information än vad FOI gör alltså i de här sammanhangen. Kan man ju tycka. kan man ju tycka. Mm. Men sen finns ju FRA. Ja. Men man kan ju säga så här att Säkerhetspolisen är ju definitivt statlig då som de är upphovet till den här eh, lilla ås åsiktsregistreringsövningen som de har gjort då. Och den är ju politisk sedan ett bra tag tillbaka nu. Ja. Sätt på. Mm. Men det är ju tur. Jag tror jag håller lite hand på han Hedin där alltså. Ja. Faktiskt. Jag jag ska köra lite på det där. Stämma i bäcken som man säger. <laughs> det var nästan lite göteborgskt nästan. Ja, det var nästan det. Ja. Ja. Hundratals Nej, kilo. Men visst. Ja. Ja, hundratals kilo kokain beslaget och så vidare. Mm. Ja, vad ska man säga egentligen hör du? Tja, det, det verkar gå bra för, för knarkjägarna. Ja. ja, det tillfället. det. Bättre än någonsin. Så kan mm. man väl säga. Yeah. Ja. ja. Och någon... Det som är intressant det är att det inte ombord de på en båt. Även om det är Nynäshamn så är det tydligen inte ombord på en båt. Alltså. Nej. Det, det, det är på land. Så. Ja. ja de där Men i övrigt vet jag inte. Ja, det kan ju komma kommit in via hamnen där ändå. Det vet man ju aldrig. Nej, det vet man aldrig. Men det där med omlastning till havs. Att alltså, ta en vanlig, också, vanlig liten civilbåt och köra där. Alltså, det verkar mycket enklare. Mm. Alltså. Det är inte snack om saken. Äh, äh. ja. Nordkorea framställer dödliga virus och bakterier för biologisk krigföring. Förstår du? Vad hemskt. Ja det är du. Ja. Det, Men det. Det kan man ju det. säga så här. Då är det tur att vi är avrustat förresten. Då. Men de här grejerna är svåra att värja sig mot. De kan de andra människor bara bygga som är ke kemiskt bevandrade. Mm. Och, och det är inte så särskilt lyckat. Nej. Nej. Det är det inte. Nej. Det, ja. och, och det finns ju sådana kemiska stridsmedel som inte är liksom ja, obehagliga men det är inte dödligt på det viset. Alltså. Nästan mm, som ja. etylmark som man bombade djunglerna med i Vietnam. Där. Det, det, då slutar de krig och börjar tvätta sig istället direkt. Alltså. Mm, yeah, yeah. Men det det, det, det luktar luk, lätt illa. Alltså. Ja exakt. Det finns ju ämnen som luktar så jävla illa så det, ja. det går inte att göra något. Nej. Och det är ju schyssta stridsmedel tycker jag. Det ger inga andra verkningar. Nej. Så det är ett jättebra sätt att passivisera mm. våldsamma människor på. Ibland ska man skita i välgörenhet säger Anders Lindberg numera. <laughs> det har han egentligen aldrig, alltid sagt men nu säger han det rätt ut. Ja. Mm. Ja det vet inte jag alltså. Ja. Jag förmodar att det handlar om det här könslagen. Mm. Och han har ju det här det kan man säga ibland. Ja, visst, ska det göras extra tydligt nu då ska det skitas extra mycket i väljarna. Ja, så. men så är det. Mm. Och när föräldransvaret brister blir lättkränkta unga farligare och det vi pratade om senast. Alltså vad, vad, vad ska man göra? Det räcker alltså inte att skrika och slå. Alltså. Nej, det kommer inte bli bra hos de som så att säga, är konstituerade på så Mottagare. vis. Mottagare. Mm. Så är det. Mm. Så, är det. Mm. så är det. Ja. Ja. Det där är lite beklagligt. Och hon... Lite beklagligt. Det är så jävla... Alltså det, här det är bristande det är en ren och skär jävla katastrof. Ja det är det ju faktiskt. Då får du sådana här lättkränkta jävla idioter som... Mm, mm, mm. Mm. Ja varför bryr sig ingen längre om att Greta Thunberg säger en fråga ställd här då? då. Det är varför stil... brydde sig någon? Det en ja, bättre fråga. Men för... det, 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 det kan vi ju säga är, är en mm. grundläggande fråga. Och, och varför mm. måste det bli som det är nu? Jo därför att det har varit så jävla illa som det har varit. Och vem vet så här? Ja, om inte kanske den senaste jag vet inte hur lång tid, men i alla fall Gretas hela eh, kända karriär så har den här har det här nog varit syftande till något helt annat. Alltså mm, mm. Mm. helt klart. Och Sina som svarar så här då. Något har onekligen hänt från det att världens ledare över ledare världen över tävlar om att få synas på bild med den skolstrejkande flickan. Från att hon prydde omslaget av såväl Vogue som The Guardian och Time Magazines från det hon fick agera som chefredaktör för Dagens Nyheter och ta emot en rad priser. Så möts hennes och klimatrörelsens aktioner idag ofta med nonchalans eller förakt. Är det Greta och miljörörelsen eller omgivningen som förändras? För klimatfrågan har ju knappast blivit mindre aktuell. Eller? Ja. Svaret är nog både och. och vad som är orsak och vad som är verkan är inte alltid enkelt att veta. Men här går det ändå att ana några mönster, några trådar att nysta i. Alltså, en av dem är att vi kanske i vi, kanske synnerhet i Sverige bara tycks ha möjlighet till en över allt annan dominerade fråga åt gången. Ja, det tror jag hon har rätt i, i, mm. i, det, i det offentliga samtalet. Och, och Tillsammans med den enda fråga har vi en åsikt som betraktas som den moraliskt korrekta men varken denna åsikt eller synen på frågans vikt sammanfaller alltid med folkmajoriteten, utan oftare med något man kanske ja, kan kalla för den tyckande elitens sätt att se på saker. Man vet ju inte. Det är de som sätter liksom agendan som Anna och Batra och det här då. Och som på ett sofistikerat sätt ofta lyckas påskina att de företräder den goda sidan. Vi har sett fenomenet förr, bland annat i samband med debatten om rasism och flyktingvågen 2015 och som så ofta kom sedan vändningen blixtsnabbt. Ja, Kännetecknande för, för när aktivistiska rörelser efter år av kamp får sitt genombrott handlar också mycket om timing. Och, och När Greta började sin skolstrejk var timingen perfekt. Det fanns ett medialt utrymme för frågan och den blev också snabbt något för politiker att tjäna en poäng på utan att det kostar för mycket. Problemet var och är bara när att debatten om klimatförändringar inte lämpar sig väl för åsiktsmässiga modetrender, ty de är högst reella. Ja, det kan man ju säga att de klimatförändringarna, de här är högst reella alltså. Mm. Ja, och, och de fortsätter oavsett alltså. Ja. Det kan säga. Det visste Greta och det visste rörelsen. De nöjde sig inte med att krama priser och posera på omslagsbilden och krävde handling. Precis som de sittstrejkande ensamkommande barnen gjorde i regnet på Medborgarplatsen i Stockholm. Som också övergavs när väl godhetsfotograferandet var över. För det som en kort tid kan ge politiska poäng börjar så småningom alltid att kosta. Ja, och det är, det är då som åsikter från verklighetens folk börjar tränga upp till ytan. Och Efter alla foton och brister och löften och kom Corona, krigen, inflationen och valet. Och Nu plötsligt fanns röster på, eh, att vinna på annat håll för politikerna. Och Budskapet var otvetydigt. Verklighetens folk skulle inte behöva göra avkall på något. De skulle till varje pris komp kompenseras så övergavs Greta och klimatrörelsen på samma sätt som tidigare antirasisterna, feministerna och de som kämpade för global solidaritet och yttrandefrihet. Och när en aktivistisk rörelse överges, ja då tvingas de byta, byta metoder. Ty det krävs olika strategier om man kämpar med eller mot de som sitter på makten. En del gör det visserligen inte och, och blir bittra, som till exempel delar av fredsrörelsen där många ännu delar ut samma flygplan NATO, som för 20 år sedan och inte förstår varför ingen lyssnar. Men många aktivister anpassar sig snabbt och utvecklar i perioder offentlig kräftgång, både grenar som blir mer radikala och sådana som medan man bidrar sin tid nöjer sig med stilla studiecirklar. Och detta kan man nog förenklat säga ja, vad som hänt med klimatrörelsen både globalt och på nationell nivå där det som ges mest uppmärksamhet självklart är de mest radikala grenarna. Och, och från att ha varit ställföreträdare för alla våra dåliga samveten kommer rubrikerna nu istället handla om aktivisternas medel. Om grötkastning på kända målningar, att man stoppar en ambulans eller förhindrar folkvalda att komma till sina arbetsplats. Faran utvecklingen är det som visar demokratins verkliga mående. Det är inte aktionerna i sig utan hur det omgivande samhället svarar. Och, och Det är detta som skrämmer mig mest, ty här går aktivismen en hårfin balans, radikalisering av rörelsen kan i vissa fall behövas, men har man inte denna fingerstoppkänsla händer det som just nu sker. Här och runt om i världen rättsstaten svarar med att sätta hårt mot hårt. I p programmet Konflikt som ligger på Sveriges Radio Play finns just nu en utmärkt granskning av just detta. Hur snabbt det gick och hur obemärkt det fick passera att aktivister som deltagit i aktioner som tidigare betraktats som en självklar del av demokratin plötsligt började åtalas för sabotage, även några aktivister som stod åtalade för Eh, sabotage i förra veckan friades i hovrätten har detta lilla kodord ändå öppnat dörren till en helt annan lagstiftning med helt andra straffskalor. Detta i sig skymmer sikten och ställer sig i vägen för de delar av rörelsen som ännu har potential att nå framgång. Eh, som det aktieköp Gretas vänner i Fridays for future gjorde för att komma in på bolagsstämman och höja sin röst eller så kallade Aurora-målet som, om det går vidare, kommer att vara en milstolpe inom svensk klimat, klimataktivism. Ja, som alltid tänkvärt. Och det, mm. ja, hon skriver bra. Mm. Ja, det gör hon. hon. En sak som slår mig, det här, det här precis som ja, feminismen, så är det bubblor. Ja. Det är någon som blåser upp små bubblor som folk kan engagera sig för och emot i. Mm. Så, så, mm. så kommer det en ny bubbla. Och de här bubblorna de handlar aldrig någonsin mm. om det mänskliga grundläggande. Äh. Aldrig aldrig. Äh. Det är för jävla märkligt. Ja det är det. Ja. Faktiskt. Mm. Putins nya anfall riktar sig mot historien Martin Krag, Utrikespolitiska institutet. Jag vet inte. Det är, det är det. Martin Kragh ja. vet du. Ja, ja, han, har ens, han kan inte ens ta sig Kragh. Nej han, nej, han, nej. Det, det, det är därför, ja. därför han heter så. Ja det är väl antagligen så. Ja. Ja. Ja, ja, nej. ja. Konstigt. Mycket, mycket konstigt. Ryska ambassaden är som vanligt på hugget när det gäller Sverige. Mm. Faktiskt. Mm. Ja. Med all rätt. Ja. Och det är så här yttrandefriheten är en av grundpelarna i Sveriges demokrati. Ja mm. det, så är det. Så länge det inte handlar om Ryssland. Sen kommer Jesper Brodin upp. Chef för Ikeas holdingbolag Inka. Mm. Det är padelinkar är det du. <kör> jo det är det. Faktiskt. Ja. Det är det. Och de har väl någon process. mot, Eller någon har väl gett sig på dem tror jag. För ett tag sedan. Det, det är så ja. Någon katolik. <laughs> ja. ja precis. Ja. <laughs> ja. Ja. Men annan sak det är ju då Times inflytelserika hundralista. Mm. Det är ju hon Navalnys, enkaren, vet du Hon är mm. utsett som ja, en av de mest inflytelserika politiska ledarna i land. Va? Men okej. Okay, det ja. får stå för Times. Mm. Ja. Och deras inflytelserika. Ja. Ja. Mm. Och som sagt det var bättre förr sägs det, och det. Hyfsat bedrövligt att tänka sig det med avseende på hur det, så, i så fall måste, vara, hur det måste vara idag. Då. Och, och mm. som sagt... Eh... Ja när man kollar på Bergslagen och asylrätter och gäldstugor <laughs> Gjeld, och, och, ja. och bottniska handelsbaser. Mm, det, det. Oh, det var ja. mycket bättre för Ja, ja men, för men då hade man ju ändå man... Den hade de också. Ja, men de hade i alla fall inte världsmakter emot så stod så här med förstoringsglas. Liksom. Nej. Nej, det hade de inte. Det var Nej. lite tidigt för det ännu. Mm. Men, men de är... låg ju start... de låg i startgroparna för att komma dit här. Ja, ja, precis. Det ena ledde till det andra. Så var det ju. Och fasaden välte alltså. Ja, han, ja. Gjorde det. <laughs> han gjorde ju det. Ja. Det verkar som fasaden inte håller. Med. Nä, det här 400-åriga bygget. Ja, precis och Sundsvall är 400 år och de har dragspiran kvar. Mm. Sala var 400 år också och det var kung. Ah. Ja. Men det jävla står där uppe på Norrlandskusten är väl runt 400 år. man låter ju samtidigt. Ja. Med 30-mils mm. avstånd. Ja. Så, organiskt framväxta. Ja precis. <laughs> ja Dramatiskt ja. värre. Första gången avbrutna av en epatraktor. Ah, ah. med, med, ah. mm. Får se om de orkar klippa bort den stoppet. I, i, i... Ja, men det gör de på Youtube. YouTube. På YouTube, YouTube. Men, men för att och så inte glömma bort att vi blev utsatta för attacker. Alltså. Terrorism. Alltså miljö Ljudterror. Miljöterrorism. Ah. Ja, ja, miljöterrorism är det ah, det. Ah, ah. det är ju din arbetsmiljö det där. Ah. Ah. Fantastiskt att få göra det här tillsammans med er kära vänner. Mm. Vi tillönskar er en fantastiskt trevlig helg. Det gör jag absolut. Det gör vi absolut ja. ja. Och ni är fantastiska. Och eh, vi hörs senast på måndag. Det hoppas jag. Så. Ja. Trevlig helg. Okay.